Hjärtligt välkomna till programmet Uppesitta kväll där vi tillsammans väntar in lönen som kommer, för de allra flesta, klockan 12 i natt. Ja, Mycket spännande. Det är augusti månad, det är alltså den 24. Vi har ett jättespännande schema. Idag ska vi bland annat prata eh, med Helen Rothstein som är känd som ekonomijournalist och poddare. Vad är egentligen eh, journalisters ansvar när det gäller blankare och blanka rapporter? Vad ska hon göra nu? Hur sparar hon själv? Jättespännande. ska prata med Kristoffer Anemark, förvaltare. Vad har han för spännande aktietips och, och aktier i portföljen just nu? Ja, och sen som vanligt ska vi ta eh, frågor i Twittersoffan med ingen mindre än Emma som, som fyller år. Grattis! Tack så mycket! Ja. Ja. Det känns härligt mm. att det är kväll igen. Vi pratade nere på kontoret faktiskt, att eh, det känns som att det är lön lite oftare sen vi började göra Uppesittarkväll med er. <laughs> Och det är ganska härligt, det känns som att vi får lön lite oftare. Ja. Det behövs, det är bra att fylla på. Det, ja, det är väldigt bra. Det är väldigt bra i sådana här räntetider också, när pengar kostar lite pengar. Så nu betalar man ju räkningarna så, så sent man kan och kan få någon liten extra ränteintäkt på varje krona någon dag extra. Det är något, li det är något lite norskt över det där med en extra lön. För vad är det? Där får man 13 eller 14 månadslön. Ja, ja, i, I Norge så är det vanligt med två veckors lön. Mm. Och det där är ju liksom en grej. Men nu Får vi... de ett extra månadslön också? I ja, samband med jul eller något sånt. Ja, så ka Som Kanske, det, det vet ja. jag inte. Mm -hmm. Men, ja. du säger något, något, något som är ganska sen. intressant. Uppesittarkväll, jag menar det här programmet bygger ju ändå så här, kvällen innan löning, vi, vi stär, står här tillsammans, det är jäkligt roligt. Vi har många tittare som följer med och lägger upp bilder på hur, hur man tittar på programmet. Gör det idag igen! Mm. Men poängen här, det är så här, vi vet ju inte hur det ser ut i resten av världen. Upp och sitta kväll hade kanske inte gått hem i, i Asien exempelvis. För här är vi så vana med att, att, att lönen är den 25 och det har Magnus Uggla också sett till, för man kan vara kung och bar och allt för det här. Men det är ju inte så i resten av världen. Vi har fått eh, direkt också meddelande i Youtube-chatten. från Safetybox som tycker vi är söta. Ja, oh, kul! Mm. Vad härligt! Den trycker lite den här, så jag hoppas inte vi står i ah, två timmar. Det, det, vi känner oss förfann. väldigt söta. <laughs> det, det kommer inte vara partyhattar hela programmet. Nej, det känns De, inte som det. <laughs> men, <laughs> trycker fram kinderna så här. Men det var ändå ett fint sätt att fira att du blir ah. 20. 22. 22. <laughs> <Ja>. mm. <laughs> var nära. Ja. Det här kommer förevigas. <laughs> ja, ja, verkligen. Eh, ja, Härligt! Eh, nu när du fortsätter ramla in eh, grejer här i, i Youtube-chatten fick ett grattis, så Tack. kommer jag ju på att det finns ett behov av att någon sitter och håller koll på mm. Twitter under hashtag uppstakväll och Youtube-chatten. Jag har inte ens med, med min dator, så nej. jag ska knalla bort till datorn och så ska jag se till att jag håller koll i chatten. Mm. Så att ni ser till att ni skickar in alla era frågor antingen på Twitter med hashtaggen uppstakväll eller i Youtube-chatten direkt. Vilka frågor ni än vill så tar vi upp så många vi bara kan. Ja. Och här kan jag också säga att här, här liksom får man ju lite liten känsla för att det här programmet har hållit på i åtta år. Det är för vi vägrar ju att byta namn till någon ex-soffa. Mm. Nej, det är ju inte en ex-soffa, utan den står ju faktiskt där. Utan såhär, Twitter. Det känns mysigt att faktiskt <laughs> säga Twitter. Det kommer ju behöva bli ett generationsbyte eller någonting innan man börjar säga ex. Mm. Snart blir det nog bara Tittarsoffan eller någonting. Mm. Tittarsoffan. Mm. tittarsoffan låter nästan som Ja, Twitter ja Jag gillar det. I, I like it! Ja, ja. ja, det kan vi köra på också. Ja, vi ses snart då. Det gör vi! Ja. Ha, det, ha det så gött! Under Hårde tiden så ska vi tacka våra sponsorer, eh, som vi behöver för att kunna göra det här programmet utan sponsorer, Inget kväll och där vill vi till att börja med tacka våra huvudsponsorer. Lannebo eh, som är ett av Sveriges största fondbolag. Tack till er. Utan er kan vi inte göra kväll. Ge dem kärlek, eh, för det är tack vare dem vi kan göra programmet, och även tack till SaveLand där du kan eh, investera i bland annat peer-to-peer-lån. Alltså, du stoppar in dina pengar, och de lånar vidare pengar till någon annan, och du får räntan. Eh, så att, eh, det kan jag väl, eh, tipsa er om, att spana in och se vad de har för någonting. Eh, och som sagt, va, ge dem kärlek också, utan det inte heller något kväll. Väldigt schysst grafik. Ja? Det är inte jag som har gjort det Nej, det är Nej. kanske är därför. <laughs> <laughs> ja, vi tänker här, för hade det inte de varit med och sponsrat oss, Nej. då hade det inte varit sitt kväll. Då hade det varit svart i rutan, eller Stjärnornas krig, när man var liten så var det Stjärnornas krig, TV-shop eller Ricky Lake. Ja. Men vi Vad tyckte, tyckte jag... du bäst om? Alltså, jag, jag tyckte om att titta på TV-shop när de sålde fiskedrag, när man ah. fick se de fick fisk hela tiden. Jag var så jäkla sugen ja, på att köpa den där! Ja, exakt. Det hade varit <laughs> roligare om de visade att de satt i fyra timmar och det inte hände något, för det är så det ser ut när jag fiskar. <laughs> Eh, vi ska också tacka våra övriga sponsorer som vi också behöver för att kunna göra det här programmet. Och Det är TIN Fonder, tack så mycket. De är också väldigt duktiga på att sprida programmet i sociala medier, så tack mm. eh, för det. Och de har gynnats av tech rally. Ja. Det ja, har ju varit lite värme i bastun i år. Exakt. Och jag är Fonder, där eh, vi kommer få träffa Eriksson därifrån, mm. jag tror att det är oktober. Mm. Så två program, Börsdata, tack till er också, Coeli Global och till Studio S19 där vi gör det här. Så tack svara dem, så är det ju faktiskt ganska konkret inte svart i rutan. Ja, exakt. Och det kan jag också säga en spaning på vägen hit. Där vi befinner oss nu. Vi befinner oss ju geografiskt sett tunnelbanemässigt eh, Medborgarplatsen, eller Mariatorget, och Stockholm Södra på pendeltåget. Va? När jag går hit, så, så, så spanar mitt öga in att det finns lite barer. Vi har ju pratat om det här någon gång i framtiden, att ha någon afterbörs, After Börs, After kväll? Och en öl för 39 kronor här i närområdet. Det, de här barerna har inte nåtts av inflationsbeskedet än. Nej, nej. Nej, nej. Det var det, det. Eh, en annan väldigt viktig sak, det är att eh, vi har en tävling ute mm. på kvälls Twitter. Så om man går in på Eller X... Ja. Eh, men om ni går in och söker på Uppesittarkväll inne på Twitter eller på Uppesittar som kontot heter, eh, då har vi en tävling. Om vi når 50 stycken eh, retweets på den tävlingen så kommer vi att lotta ut eh, våra nya muggar till två glada tittare som har varit med och, och retweetat det där. Då. Just nu är vi uppe i 27, så vi behöver 23 till för ja. att komma upp i 50. Då blir det muggar, vi har lovat muggaret det. is. Och när vi var på, på Omni då var de röda muggarna. Mm. Men -röda. Det, är lite börs, uh. det är lite bass. men man ska köpa när det gör som ondast, absolut. Uh. Så du köpt, men nu har ju du önskat dig svarta, mm. jag, jag, svarta, svarta måndag-muggar. Mm. Black Monday. Inte bra. 19 oktober 1987, 508,32 indexpunkter. 22,6% nedsmakat på den ni. En dag. Coronakraschen var 33%, men det var ju under 18 dagar. Och till er som är inne nu, glöm inte att prenumerera på Youtube-kanalen för att ni inte ska missa när vi är igång nästa månad också. Eh, så gör det, det är helt gratis och jag eh, varmt rekommendera. Och ni som redan gör det, eller av någon anledning inte vill eller kan. Ni kan åtminstone hjälpa oss att kittla de här Youtube-algoritmerna lite grann med något så enkelt som en tumme upp. Eh, det fungerar faktiskt ganska bra för att eh, smörja algoritmen Att sprida upp i Uppesittarkväll till fler. och ja, Sprider vi upp i kväll till fler, då kan vi göra ett större och bättre program. Ja, för det är ju så att man har suttit och tittat på något, det är riktigt spännande på Youtube, och sen orkar man inte byta till någonting annat, eller så går man på toa eller någonting. <går> och, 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 och Youtube tror att det här är väldigt bra. Då kanske vi går på nästa, liksom, när den förlänger och tar någonting annat som man ah, inte har valt aktivt. Ah, ah. Så sprid det till fler. Ja, ah, jag tänkt till. Eh, och för er som nu kom in lite sent, vilket jag verkligen förstår, så, eh, om ni undrar varför vi har partyhattar, så är det för att Emma fyller år, och jag ser att flera av er har grattat henne. Väldigt roligt. Mm, och hon spänner på bra. Ja, de här var faktiskt väldigt osköna. Mm. Jag, kan, jag tar nog av min... Ja. Mm. Emma är inte här nu. Oj, den fastnade i glasögat. Ja. Eh, nog om det. Vi ska kolla på hur index har gått sedan senast vi var här. Ja, för det var, att du har ett glasögel. <laughs> vi ska kolla på index. Aj, om, aj, aj. Om, om Albin kastar en, ett getögonblick med sitt glasöga, ja. så ser vi att börsen har ju varit det tråkig sen sist, ja. man väl ändå säga. Eller rolig, eh. för att det är ju nu man vill ha lön att fylla på. Eller? Absolut, så är det. Så är det. Vi har ju redan sett en korrektion i år, en gång på minst 10% från topp till botten. Nu är vi nere sju, en bit över 7% från, från toppen nu senast. 7,75% faktiskt, som sattes 16 juni. Eh, men från förra programmet, alltså 3% på Mexit 30, 4% på breda börsen. S&P 500, nästan 100 klarar sig lite bättre. Det man ska ha med sig här också, det är ju att vi återigen, och det, det här ska inte bli någon lång monolog, men vi Återigen i, i Pippis kapsäckläge. <laughs> ja, det innebär alltså att, att vår valuta återigen har försvagats Jag har aha. noterat att valutaparet, usd sek är upp 5,64% på en månad. Så du som deppar och har lite utländska aktier och ser S&P 500 ner 2,21, Nasdaq och ner 1,80, kan ju glädja dig åt att dollarn har ju stärkts 5,6%. Du är rätt hyggligt plus senaste månaden. Frågan är om det är dags att ta gråtstoppen i dollar eller inte. Ja. Eller då, och Jaa... Hörde du att nu. det var en suck här? Ja, eller, eller ta gråtstoppen och byta till euron menar jag såklart. Ja. Eller, du, det hade varit och, ett rätt fräckt drag. Om man säger 9. Eurosek 9. Kanske. Kul, men. men du, uh, det hade varit ett kul drag dock. När alla tror att vi ska ta gråtstoppen och gå med i euron, så är vi precis tvärtom. Vi, vi går med i dollarn. Vi går, ja. <laughs> ja, vi det här. ja, vi går med i dollarn. Nej, men för jag tänker mig att det är säkert många som också har kört lite semester, hemester ja. i år. kan jag tänka mig. jag Det är jättemånga som har rest utomlands, absolut. Men jag tror att det, det, det är nog är ganska många som har varit och semester på hemmaplan. Plus att den här kronkursen förmodligen också har lockat ganska många utländska turister till Sverige. Mm. Det är få länder som, som är billiga för oss. Albanien är kanske ett land som är lite hyfsat billigt för Turkiet. oss. Turkiet? Turkiet har lite problem med sin inflation. Där är vi dock kanske inte välkomna av andra skäl, det har varit lite frostigt, men ja. valutan har varit svag. Ja. Ja. Eh, vi ska också titta på eh, rena aktier. Vi har ja, en bild det. på vad vi har för vinnare sen senast. Ja, vi, och, hur kunde vi glömma vinnarna? Vi det, är ett, på. Det, du, det är ett farmarally. Och, och ja, och jag, jag tänkte fråga om du såg någon röd tråd här, ja. du är så jäkla snabb. Men sen ja. är du, du är ju uppväxt <laughs> i en farmarfamilj ja. också. Men också båda Stasenica och i Lilly är ju på i princip samma sak, och mm. det är ju jag vill på säga botemedel, men, men behandling mot eh, dels eh, övervikt, mm. men också så har man ju då sett att eh, AstraZenecas, nej AstraZeneca är inte uppe på det, men Eli Lilly är uppe på mm. Och Novo Nordisk. Novo Nordisk. Mm. Novo Nordisk också Större än hela Danmarks ekonomi, kunde, ja, vi, det kunde vi läsa sjuk. nu här. För någon, men Eli, Eli Lilly har då? ju en, en liknande substans mm. som Novo Nordisk har, som funkar på, på, på ja, diabetes, övervikt och hjärtkärl Det verkar mm. funka på det mesta. så här, Riktigt mm. mirakelpiller. Ja, och det här är ju ja, men det är rätt intressant. Det här ordet, jag gillar ju det. Obesitas. Eller så kan man bara säga kanske då fetma eller övervikt, men just obesitas, jag, jag gillar det ordet. Det är väl lite sådär. Det här är ju nästan att likställa med, nu ska man vara försiktig, men, men i och med att jag är lekman får jag väl slänga mig med, med, med orden, och i och med att jag inte är så kunnig. Det är nästan en pandemi. Ju. Ja. Och Det här är ett enormt problem. Jag vet att eh, WHO, ha siffror på det här, och hur många som lider av det här globalt. Och det är ju liksom, det är en enorm utmaning, också en enormt stor marknad att adressera och många människor att hjälpa. Problemet har ju varit lite grann här när, när läkemedel har kunnat användas i olika saker. Att primärt så har det ju varit för, för, för dem med diabetes, och det är ju jobbigt ifall det blir svårt att få tag Man har ju sett en brist, på. men det, det går ju att lösa på lite längre ja, sikt. Ja, det är bara att bygga fler fabriker. Ja, exakt. Mm. Eh, vi ska titta på förlorarna också, vare sig vi vill eller inte. Mm. Eh, vi, vill man vara så här rolig? Eh, kan vi kolla på min portfölj? Nej då, eh, inget av detta finns i min portfölj, tack och lov. Men vi ser att det är tufft för SBB, när man inte trodde att det kunde bli värre. Nej, och när man tänker på det här, det är mycket stök kring SBB, och vet du vad jag har tänkt senaste månaden, när jag klurade hemma på kammaren? Att du eh. ska bli VD. Ja. <laughs> ja. Jag hade kraschat bolaget snabbare. Nej, skämt åsido, jag, jag tänker att post wirecard i Tyskland, så, så gick man från dag 30 till dag 40. Jag likställer inte det här på något sätt, jag, jag försöker inte förarga människor, men, men vi har bara 30 aktier, 29 bolag i OMX 30 Så att liknelsen wirecard lämnar ut åt sidan, ni, ni förstår vad jag menar. Där... Tyckte man att det var lite jobbigt i Tyskland? Man ville utöka antalet komponenter i indexet för att bättre spegla den tyska ekonomin. En fråga här. Varför har vi just 30 aktier OMXS30? Och, och SPB är ju ett sånt bolag. Nu, nu tynger inte de inte lika mycket i och med att det är värdeviktat. Och det är vikten. De har ju varit på, på ganska kraftig diet. Men vi kanske ska ha fler komponenter i vårt index? Just, just Sverige också, som har något väldigt unikt. Vi har ju. Det, det är ju värt att påminna om. Men att ha så många aktier noterade som vi har i Sverige och har ett så stort intresse för att direkt äga aktier bland vanliga människor som vi har i Sverige. Det är världsunikt. Det är världsunikt om man då ser per capita såklart. Eh, Jag ja, älskar sin kapitalism, men man, man, man nej, skämtar men, inte bort svenska nej, folkrörelsen. Vi är otroligt duktiga i Sverige på att direkt äga aktier och vi har många att välja på. Vi har väldigt mycket noterade aktier också, ja, förhållande till, i förhållande till hur liten ekonomi ja. vi ändå är, och hur litet land vi är. Och, och hur, hur tanke, många bolagen syns ute i världen. Ja, och Med tanke på det, att vi har så många att välja på, så blir det ju mer relevant att ha ett bredare index än 30 bolag, äh, än om vi hade det hade ju varit irrelevant om vi hade haft totalt 40. Då hade det blivit Ja. ja. Och jag ska också säga, det här är säkert sagt förut, så att jag låter som en gammal gubbe, men liksom repetition är kunskapens moder. Jag har ju frågat fråga Lauri Rosendahl, Stockholmsbörsens forna VD, om... om ska du imitera om, hans finlandssvenska? Äh, Lauri Rosendahl. <laughs> det är La Lauri och det, du har Nalle Wallros och du har Stefan Ingves. Jag gillar den här dialekten. Ja, den är fin. Men, och, och Om det är svenskarna eller, eller finnarna som är liksom mest och Han sa att ja, men det är svenskarna, men finnarna är bättre på hockey, menar han. Mm. Och Jag har förmodligen sagt det många gånger, men nu fick ni höra det igen. Mm. Och med det sagt, ska jag också säga som jag sa till dig här, från toppen den 16 juni så är börsen alltså ner 7,75. Sammanfattar man från stängningen 31 maj då fram till idag så är börsen i 3,99. För vi befinner oss i ett läge där det börjar vara ganska dags att faktiskt sammanfatta sommarbörsen. Så minus 3,99 när, när jag blickade på detta lite tidigare idag. Mm. Mm. Det är lite trist. Ja. lite om man, trist. Om man inte har ägt utländskt och har fått dollareffekter. Vet du vad man ska göra när det är trist? Då ska man gå till en gäst som kan liva upp stämningen. Ja, exakt. Så vi välkomnar in ingen mindre än poddprofilen Helen Rothstein. Oh, tack. Ska vara här? Ja, du får vara där, tänker jag. Jag bestämde det nu. <laughs> ja, då fick jag stå på Du är med i anteckningsblocket. Här ah. får du din, din plats. Så. Okay, tack. Tull. Har, du, har du stått och antecknat allt vi ja. har skrivit nu? <laughs> det är farligt. Nej, jag har lärt mig jag massor. <laughs> mm. <laughs> jag bara, ah, vi ska gå med i dollarn, okej? Okay? Okay? <laughs> <laughs> ja, nu, nu, jag ska absolut inte knycka någon tid. Men jag måste bara få berätta, för att minnet är bra men kort. Mm. Men kom, kom, vi blickar tillbaka till 2022, det var ju det riktigt jobbigt börsår ändå, som mest. Dollarn stärkte 25% mot kronan. De som låg i, i globalfonder, enkom. De höll näsan om för vattenytan, knappt lite under, på, över, under, kring nollan under större delen av våren. Tack vare nollan. Mm. Ja. Mm -hmm. Jaha, eh, till att börja med, vad ska du göra nu? För, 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 för att ge en bakgrund då. Så, så ja. Du är ju ekonomijournalisten länge och så har du ja. drivit en väldigt omtyckt podd, Marknaden. bra ja, Två tummar upp. Du, du, du är bland annat här med bakom kulisserna i ett av mm. avsnitten och, mm. och spela in. Eh, nu vet vi att det inte blir någon fortsättning med den. Men vad, vad, vad ska jag göra nu då? Du vet inte? Nej, jag vet faktiskt inte. Alltså, jag har två spår på gång. Och, eh, något vi gillar breaking av, news. <laughs> exakt. Något av de spåren blir det. Men man kan säga, antingen så blir det ett eh, vanligt jobb, eh, och, eh, som jag är ganska sugen på, faktiskt, mm -hmm. eller så börjar jag om med en ny podd. Mm -hmm. Kan man inte göra ]ja båda? Det, vi, vi får se. Äh, ja, vi får äh. se. Ja. Mm. ja, Spännande. Så, ja. Mm. Eh, mm. Någonting som jag eh, tycker är intressant, det är ju... Eh, du har ju ändå jobbat väldigt länge som, som journalist och, -journalist. Ja. Eh, och att. att något som blev en het potatis, och som du och jag har diskuterat lite i ett, sammanhang, eh, ett annat sammanhang, det är ju journalisters roll när det gäller till exempel då blanka rapporter och blankningar. Yeah. Som blev väldigt he en het potatis i somras. Yeah. Uh, varför tror du att det engagerar så mycket, och blir en så het potatis? Men jag tror att för det första så tror jag att det är ganska populärt med konspirationsteorier. Alltså Vi såg det senast i veckan, till exempel. Ändå snudda lite vid det, i liksom, alltså det. Och Sen så är det ju gammalt att liksom media samarbetar med olika aktörer på olika sätt. Här var det ju då ett påstående som vissa sa, att de, Dagens Industri skulle ha samarbetat med Viceroy. Mm. Eller hur? Eller? Ja. Så var det. Ja. Och, och på sätt och vis så ja. behöver ju media samarbeta med källor på ja. olika sätt. Ja. Men... ja, och så blev det liksom en, form av krit liksom en storm där kring det. Men ansvaret jag... Ähm, äh, jag tycker personligen som journalist så finns det, det finns så många program och tidningar som handlar om journalistik. Vi har liksom Dagens Media, vi har Resumé, så här branschtidningar och det finns i P1. Problemet med alla de här är att de är helt ointresserade av ekonomijournalistik, mm. tycker jag. Det, liksom, det blir att det diskuteras bland, ganska internt, istället för att man får höra två ansvariga utgivare diskutera någonting som man ser i många andra frågor, att de diskuterar olika beslut som har fattats. och Så, där. så att Jag har ju till exempel saknat här, ansvarig utgivare i det här fallet. Och, ja, vad säger Petter Fellman? Liksom, och, ja, någon mer intellektuell röst än min röst, till exempel. <här> jag tänker så att media vill ju också uppbygla, det är klart att det driver ju trafik. Men jag menar, det är klart att det finns ju kvalitetsjournalistik och grävande journalistik, och sen finns det den här uh, spjuven i varje skolklass som uppviglar till bråk och slagsmål ja. och liksom, och, så där. och Det är klart att media vill ju också beröra och skapa känslor ja. och sådär, men, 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 men när... För jag vet som du säger, att det är så en jäkla het fråga. Alltså när blir det ett övertramp, att man liksom går lite för långt bara för att man vill att hålla brasan vid liv och, och, och ha Alltså, alltså, det är ju en puls. Om man sitter så här med en stor ja, nyhet själv, eller så där, det är ju en jättepuls. Och det finns väl en reflex i många journalister, att det ska ut. Mm. Bara lägga ut det här. Och det här ska bara iväg. Det här är ingenting som jag ska sitta och liksom hålla på, eller tänka så mycket på. Så här. Och Min erfarenhet, där jag har varit på olika ställen, det är väl kanske att man pratar för lite om vissa beslut man tar innan, kanske. Ska vi verkligen göra det? Utan Det kan komma efteråt. Men Jag och pratat om folkrörelsen, och det är ju någonting väldigt fint. Ja. Och Vi har en historia av många i Sverige som säger det är ett långsiktigt aktiesparande, direktägande ja. i aktier eller fonder för den delen. Mm. Den här typen av saker, liksom, det river upp, det sliter isär, det skapar osäkerhet, och ont i magen. Och ibland så kan jag tycka att det blir också lite jag vet inte, jag tycker att det blir lite för mycket ibland. Mm. Finns det en risk också här att man liksom skadar folkrörelsen och spararnas förtroende för, för den finansiella marknaden och att så, det, det skapas mera permanenta jag vet inte. Djup ja, ja, Men, nej, men, men också så här, är det media som gör det i så fall, eller är det bolagen själva som gör det i så fall? Vi har ju liksom bevis på att det har skett massa konstiga saker i flera små bolag. Och det bolag. måste ju ändå belysas och lyftas. Ja, ja exakt. Jag jag. Och så, vem är det som gör vad här egentligen som är konstigt? Ja, <laughs> eh, ja. Men du, Albin sa att du hade varit länge i branschen också, måste jag bara fråga. Ja. Hur började det en gång i tiden? Alltså, länge inom ekonomisk? Ja, nej men jag började inom ekonomi, jag råkade komma in på realtid när den var väldigt ny, den tidningen, och det var väldigt, väldigt skojigt. Men det var också väldigt galet. Det var jättegalet. Ja, man ska, ja, man ska, ja får man säga B? Det, det är men det gammalt. Var, ja, det var tokigt faktiskt. Vad var det galnaste då? Nej men, det galnaste är också någon som har varit stor inspirationskälla. Det är en journalist som heter Ian Hammar, som han kanske då liksom såg att någon hade dubbelparkerat och sen så gick han till botten med den som hade dubbelparkerat. Alltså verkligen till botten. Vem är den här dubbelparkeraren? Jag tror det finns här, Dagens dubbelparkerare. Du gjorde en artikelserie om ja, det, är, det. Jag rekommenderar att kolla på det här. för det är nästan konst. <här> <här> det är nästan konst kan man Jag ja. har för mig att han eftersökte och var inne och frågade på kaféer och letade. Exakt, och, exakt. Och, ja. Ja, det är ja, väldigt roligt. Men sen, där började jag skriva om affärsjuridik. Mm. Och sen så fortsatte jag, fortsatte jag via affärsjuristerna in på Affärsvärlden, Det var länge. Och sen Monopol Media, som mm. hade podd gör poddar inom mm. ekonomi. Mm. Eh, och, precis, nu har du, du poddat länge om ekonomi genom att eh, intervjua kloka, smarta, roliga, intressanta människor. Ja. Har du några särskilda eh, möten som du minns lite extra varmt, eller som av någon anledning sticker ut lite så här för att de var roliga, eller knasiga eller lärorika? Ja, men jag tycker en väldigt intressant person, som jag tycker ni borde ha som gäst här, mm. nästan, det är Anders Wall. Han, nu vågar inte jag säga hur gammal han är, 92 kanske. Mm. Uh, ja, men det var väldigt så här, intressant att vara med honom en uh, dag, för att han är liksom i alla fall över 90, och han är helt igång. Han älskar liksom, entreprenörskap. Jag tror han är en börshaj fortfarande, mm. och sitter och trader och sådär. Men det är ett, minne. ett annat minne är ju kanske Greg Dingisian, om ni vet fastighetsräv. Mm. Som, eh, de skulle visa upp Victoria Park, eh, där de renoverade i herrgården, som är ett område i Rosengård, så skulle de visa hur fint de gör där. Och bara precis när vi skulle gå in så var det så här mordplats, där någon precis hade blivit skjuten, så det blev liksom en kontrast. Så det är, men det är ju en person som verkligen är värd att eh, ha som gäst, nu när han köper Särnäckes eh, mm. grejer där i Göteborg. Ja, och, och där Victoria Park, de hade livstidsboende. Det var, ju liksom, det, det var ju den trenden de skulle slå sig in på för många, många år sedan. Men det ja. var ju ingenting riktigt med Nej. det. Och det är ganska intressant, för sen så sålde de ju, det var ju också lite tur det där med insideranklagelser eh, och så vidare. Eh, Victoria Park, när det såldes. Men det sitter ett gäng där som ju fick väldigt mycket pengar. Och det är väl ganska intressant i fastighetssektorn nu. Vem sitter med pengar? Vem är inte belånare och vem har ja. pengar? Ja, det, Förutom för det, Akelius, det finns ju fler. Ja. ja, det finns fler, ja. Exakt. Mm. Mm. Jag vet inte, vi kan 92 miljarder? Eller, mm. eller något sånt. Många miljarder. Ja, för, för. många. För två, två, tre år sedan var det ingen som brydde sig om vem som satt med pengar. Då brydde Nej. man sig alltså om vem som belånat sig mest. Mm. Exakt. Fast på ett bra exakt. sätt nästan. Jag vill säga en annan grej också. Uh -huh. jag, jag tycker också i... Uh... Alltså, det som jag har gjort bäst, men som jag också tyckte saknas, det är väl kanske att man intervjuar personer tredimensionellt, att man följer med dem ut. Jag var mm. med Staffan Persson till exempel i Piteå. Mm. Tänk pite. <laughs> jag vi sagt någon annan stad upp ja. i norr. Ja, Piteå, där luktar det pengar. Ja, ja där luktar pengar. Exakt. Men, eh, och att man eh, belyser folk från många olika vinklar. Eh, så här, att man gör ett reportage av en intervju. Det är väldigt kul att göra. Men, men gillar du mer liksom, börsen, eller liksom, individerna, porträtten, eller liksom, entreprenörskapet? Eller vad är det som du tycker är roligast? Ja men det är nog porträtten, om man lyckas komma lite nära. Men eh, sen tycker jag man har väl blivit en slags näringslivsälskare, eh, tror mm. jag. Och det är nog inte alla som håller på med börsen som är det. Mm. Faktiskt. Men jag tycker det är kul med, speciellt faktiskt små unga företag. Det är skojigt. Ja. Men förutom att det är skojigt, ja. jag och Albin är väldigt nyfikna också på hur du sparar och investerar själv. Mm. Jag vet inte om så du har blir du rik! Det, ja, <laughs> så ja, så blir det rik vi fem vi du rik på hemligheterna. Exakt. Så blir du rik, så här ska du göra. Det här, ja. Jag ser redan rubriken. Så blev poddrottningen mångmiljonär. Exakt. exakt. <laughs> Ah, Sitt sit ner allihopa. Nej, men, eh, nej, jag bryr mig inte så mycket om pengar, men Tack. jag sparar alltid. Och det man ska göra när man har lite dålig disciplin, som jag har, det är att man aldrig Det här vet ni, men alla kanske inte vet det. Man ska aldrig se pengarna som man sparar. De ska iväg direkt. De finns aldrig. Liksom. Imorgon? Ska de iväg? De ska iväg direkt. De ja. bara har aldrig, de rör det inte. Nej. Men imorgon så. kommer de ju. Det är då det få, imorgon är det ja. lön. Det är ja. då det gäller att få iväg dem. Så det är auto giro. Ja. Mm. Det är auto giro på allt det där. Eh, och, eh, då så tycker jag att man kan tänka lite med tid. Dels så sparar jag min tjänstepension eh, själv sen, eftersom jag har haft en podd och vi har inte haft några regler för hur vad man får äga och inte äga. Så har du tradeat bort allt? Exakt. Då har jag liksom gjort så här att jag, det som är aktier är i min tjänstepensionsdel. Mm. Och sen så har jag fonder som jag liksom med kan röra. Men i tjänstepensionsdelen då ligger det utflyppade mindre bolag. Ska man säga något? eller nej Du, är väldigt själv. du får om du vill. Ja. Nej, då får du säga ett. <laughs> Vad? Av <dina> och du, <laughs> bolag? Nej, och du får säga ett. Och ska ska jag säga vi fråga om du har det? Ja, du menar så. Ah, ni säger aldrig, eller? Ja, jag... Har du sagt Ja. Ah. Ah. Ja, jag, kan säga. jag kan säga vad mitt största innehav är. Ja. Mitt största innehav är Lyko. Är det? Va? Vet du vilket mitt största innehav är? Nej. Jo! Avanza. Så nu får du säga! Jag vet <laughs> faktiskt inte vilket mitt största innehav är, men jag kan bara säga att jag har... Eh, alltså, jag skojar om det, att man kan bli rik, men det finns två små bolag som jag har ändå ganska mycket pengar i. Det ena är SLP, som är logistikfastighetsbolag, som är litet. Och Det beror på ägarbilden. Och jag tror också att vi kommer behöva fler logistikfastigheter om vi går med i NATO. Mm. Vad tror ni? Det måste byggas massa lager och sådana grejer, eller? Säkerligen. De måste de ha massa alltså bomber. Ja, <laughs> exakt. Ja, men säkert, jag har haft en nedrustning. <laughs> så att... ja. och sen så har jag ett annat litet, men det vågar jag inte säga. Sen ja. har jag faktiskt Investor. Ja. Så det är, ja. Men du sa till mig så. innan att, att en röd tråd var att du, du kunde äga förhållandena på alla bolag som ja. du hade. Ja, ja. exakt. Eh, ja, jag, jag, jag såg det, för när vi skulle gå hit så tänkte jag, jag har ingen investeringsstrategi. Så här, så. Du har bara chansat, tänkte du. Ja, jag ja. har bara chansat. Ja. Men sen så nu så tänkte jag så här, Fast jag vet ju vilka huvudägarna är i alla de här bolagen som jag har. Och det kan man väl säga att det som jag har fastnat för, utan att ha tänkt på det, det är ju ägare av kött och blod. Mm. Så, alltså kapitalister. Mm. Ja, för, för, för det där tror jag är, är underskattat. Just att man har koll på sina bolag och, och, och vilka människor. Man vet ofta vem som är VD, kanske. Ja. Styrelseordförande, inte lika ofta. Nej. Styrelsen, väldigt sällan, ja. och att de människorna sitter ju ofta i andra bolag, och är no någon av dem jäkligt duktiga, ja. och så blir det ganska intressant att se vart sitter de mer, ja. och hur, hur hänger allting ihop? Mm. Det har du koll på, det tror jag ja. få har koll på, ja. men det är också jäkligt intressant. Ja, det är jätteintressant, för det är också här. jaha, hoppar han dit nu, eller har de blivit osams, eller mm. va, va, ja, vad har hänt här för någonting? Nej, det tycker jag är Um, jätteintressant. Och Sen tycker jag också, det, här, det pratas ju mycket om pilotskolan, mm. att man, liksom, till exempel om det är VD, då, att om VD äger mycket, så ska man haka på det. Och Det tycker jag är väldigt intressant egentligen. Hur, hur ska man se på pilotskolan nu när man har så här en Bracer eller SBB och så vidare? Har pilotskolan fått sig en törn? Mm. Eller, eller ska man haka på pilot till en viss gräns? Ja. Um, eller, eller, eller om man har 15 aktier med pilotskolan så kanske två blir som de, men två andra blir så bra att det täcker upp för dem. Alltså, ja. ja. för jag tänk alltså, det här är ju bara rent, men jag tänker, om när du har bolag med ägare och kött och blod som du nämner, ja. eh, som kanske blånar sig lite, de, de är ambitiösa, det är deras namn på bolaget, eller de är starkt förknippade med bolaget, och man har en så pass stark ägarposition att man inte tänker så mycket på vad tycker alla andra ägare utan man faktiskt vågar köra stenhårt åt det hållet ska vi åt, eller det hållet ska vi åt. Mm. Då blir ju liksom vad ska man säga, eh, normalfördelningen lite mer spridd. Några bolag kommer lyckas jättebra, för man vågar pusha gränserna eh, mer än vad som är normalt. Jag tror till exempel att Tesla hade aldrig kunnat vara det det är idag utan Elon Musk. Hade det varit ett gäng tjänstemän som satt 8-17 och, och liksom vände på papper, hade Tesla aldrig blivit Tesla. Eh, men, men det kan ju också då köra av vägen, för, ja. om man har lite otur, som, som är då exempel med SBB. Men dit jag ville komma är bara att eh, med ägare av kött och blod så tar man dem kanske ut svängarna lite mer, man vågar mer, man har större del av bolaget, än tjän tjänstemannastyrda bolag. Ja. Så jag tycker också att det är skillnad på ägare och ägare. Eh, så. Och att, så, det, det finns en, en elit bland, bland ägare som är extremt duktiga, har ett otroligt track record. Sen finns det de som kanske inte är lika duktiga och vill tjäna väldigt mycket pengar snabbt, mer sig själv än aktieägarna, och vissa som trillar på näsan och så. Men, men det, det finns ju en rätt ja, men Det finns två läger, tycker jag. Vad tycker du? Uh, jo, det kan man säga. Och sen så, för man kan ju också backa om vi tar en sån som eh... Och att de inte har fått en massa optioner gratis. Det ska vara egna pengar, inte liksom en miljard i optioner. Nej som jag intervjuade någon VD och jag kände att jag vill sälja alla aktier i det här bolaget, jag vill inte äga det. När de vräker på en VD nästan en miljard, det blir ja. osmakligt. Ja. Ja. Det vilket, inte vi, vilket bolag var det? Intrum. Ja. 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 Osmakligt. In ja, <laughs> faktiskt. Men jag tror också att man ska alltid se upp med pressade storägare, eh, för att de har alla incitament i världen. Eh, att rädda sig själva? Ja, att rädda mm. sig själva. Och det, är liksom, det är för viktigt, för det är liksom som ett barn som man ska rädda också. Så att Det behöver inte vara att man är ond om man liksom börjar Eh, små hitta på saker nej. eller stor hitta på för att man, eh, det är, är för starkt. Men Du sa att du inte brydde dig om pengar riktigt så mycket. Ja. Eh, och Det tycker jag låter sunt. <laughs> ja. eh, och oftast de som blir liksom, väldigt lyckosamma i näringslivet, de kanske inte heller bryr sig riktigt om pengarna, nej. utan det är någonting annat som driver. Ja. Ja. Vad är det som driver för dig då? Och Vad ska du använda pengarna till? Eh, nej, men... Eh... Nej, men jag tänker faktiskt lite så här i livet, det som jag drivs av är egentligen, att ha liksom Det här låter så pretentiöst, men att jag ska lära mig något varje dag, och gärna komma och gärna få en liten chock. Det tycker jag är väldigt kul. om man kan få, så Det är ju väldigt lyxigt att vara journalist. Och ibland så har jag tänkt att äh, jag borde göra något annat, men jag har lite svårt att komma på vad det kan vara. Men jag tycker passion syns, som ni har uppe kväll Eh, det märks att ni är passionerade med det här. Och liksom, eh, När man märker att saker och ting drivs mer av pengar, mm. inte minst poddmässigt, eller vad det kan mm. vara, så märks det. Det mm. syns. Eh, man känner det. Eh, eller? Vad säger ja, ni? man får det att <laughs> om det känns genuint. <laughs> ja, Då blir man väldigt glad. <laughs> ja, det känns äk tvättäkta. Ja, ja. Så, liksom. Eh, så, men sen så tycker jag också, vad det gäller sparande, man kan också tänka på sin tid. Jag glömde säga, jag har också fonder, och det är ju framförallt utländska fonder och småbolag, eller mikrofonder, där jag känner att jag har ingen aning om... Eh, nu hade jag ju några småbolag, <laughs> <men> <laughs> jag har ingen aning om de ja. bolagen heller. Jo, okej. Vilka har varit de mest du pratade om puls tidigare. Vilka ja. har varit de mest spännande skeendena, tillfällena i, i, i svensk ekonomi, journalist, när det har hänt saker och du känner att nu jädrans, nu är det puls, nu är det gåshud, nu händer det grejer? Ja, men jag var ganska, eh, det här är ju ganska länge sedan och tyvärr så kan inte jag säga något årtal, mm. men jag minns ju när HQ splittrades upp och jag var på en sån stämma. Mm. Eh, och det, jag fattar inte riktigt, för då var jag liksom ganska grön i ekonomijournalistiken. De kraschade? Nej, Nej, men jag tror att då, det klubbades igenom på den här stämman. Kolla, jag minns inte ens vad det var, men jag kände i hela rummet. Jag såg liksom att det kom så här, 13 advokater så här, på raken. Liksom. Men, men annars var, har... det är väl, annars är det väl, vad heter det, kraschen 2008? Vad heter mm. Finanskrisen? Ja, år. det kändes ju också i hela så här, rummet. Det var ju nästan som vår... Vad jobbade du då? Då var jag faktiskt på realtid. Och mm. då var jag också helt ny, så jag fattade inte riktigt... helt... Eh... Vidden? Nej, mm. inte riktigt. Men jag fattade det ändå. Det kanske var skönt att <här> förstå vidden fullt ut. <här> ja, kanske. Ja. Jag tror, inte, men, jag tror men, att ingen äh, förstod vidden fullt ut. Men, men jag kan få dig. <här> men, men vad säger ni då? Eh, vilket var... Säg något stort. Jag, jag kan <här> berätta om mitt största antiklimax. <här> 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 det var... När, eh, vad kom först, var det Brexit till Trump? Brexit var ju 27 juni det var inte 27, 27, juni 2016, det var måndag när vi öppnade, F och Brexit var det ja. på torsdagen. Och sen så var Trump den 9 november. Så Trump var senare? Ja. Ja men då, då tror jag det var, jag kommer ihåg jag jobbade på Nordens kundtjänst, ja. jag tror det var när Trump blev vald, men det kan ja. ha varit, varit äh, Det Brexit var snöstorm också. i Stockholm också? Ja. ja det var det. Och vi var jätteförberedda. Men jag tror att det var Trump, för att det var ju så kraftiga rörelser på Brexit ändå, även om ja. det ordnade upp sig rätt fort. Men då var vi förberedda på att det skulle bli, folk skulle ringa, det skulle, börsen skulle smälla, folk skulle ringa, mm. fråga vad man skulle mm. göra. Vi, var, vi, vi, vi satt liksom i någon slags eh, krigsläge nästan. Mm. Och så öppnar Telefonslösen 9, det ringer ingen. Och sen kvart, kvart över nio har det är inte ringt någon. Mm. Och Sen så började börsen stabilisera sig och sen mm. så, när dagen var över så Börsen hade stabiliserat sig, struntade det där, skakade av sig det. Det ringde knappt någon på hela dagen. Det är så sjukt. Ja, det blev ble ja. ett jätteantiklimax. Mm. Ja. Vi trodde att det skulle bli ja. de här skakningarna som var på Brexit. Tillbaka det. två veckor senare. Ja. Men, men alltså, en, en grej i, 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 i närtid, och det, här, nu kollar vi inte i liksom, den finansiella backspegeln jättelångt bak, mm. men det här är inte jättelänge sedan. Jag tror det var väl i fjol. Eh, flash crash. Ja. Om det var andra maj, tror jag. Nej, Andra eller ja. om det var sjunde maj. Mm. När börsen var ner 7 procent, 7,7, ja. då, då stannade hela, på mitt kontor, alla i... i liksom, folk stannade upp. Ja. Folk i korridoren stannade upp. Sen ja. så började det strömma folk till mitt skrivbord. Det ja. bildades en liten klunga, vi bara... Vad fan är det som händer? Ja. Under fem minuter. Och så här. Ja. Ja. Det måste ha varit någon som tryckte fel på någon termin. Ja, ja. Fat finger. Mm. Ja, tiden går fort när man har roligt. Ja. Tack så mycket för att du kom till programmet, ja, nu går tack jag så mycket. Jag ska till uh, twitter Niklas. Just det, Helene. jag ska också hälsa uh, från uh, ditt största fan. Petter har bett mig att höra av sig och hälsa. Peter Lundmark. Oh, han, han, kul. han är ditt största fan. Är det han, så? Ja, ah. så? Han hävdar oh. det. För nu får vi bestämma lite här, då, att fortsätta med poddarna ja. också. Ja, exakt. Ah, det, så att vi får ja, Mer ja. intressanta reportage i ja, ja. Ja. exakt. Um, tack, tack för att du kom hit. Tack. Då över till Twitter. Hallå, vilken toppen bra första gäst på augustis avsnitt. Kanske det bästa avsnittet i år, tycker i alla fall jag. Jag ser att det har rullat in lite frågor här. Eh, lite mindre liv i chatten än vad det brukar vara, känns det som. Så, så här, hjälp varandra, tagga igång, skicka in era frågor så att vi har mycket att prata om när grabbarna kommer hit. Eh, och se till att ni lägger ut era bilder också som tradition och rutin på Twitter med hashtaggen uppe kväll så att vi får se hur ni tittar på programmet, sitter ni i soffan, när ni är ni hemma? Det brukar vara lite sangria, där var det pooler, där var det lite gott och blandat faktiskt. Lite dåligt med bilder på Twitter idag. Aj då. Sammanfattningsvis. Ja, Bakläxa. De får lägga upp hur de tittar på kväll på, på Twitter. Hashtagg kväll. Ja, men exakt. Och jag tänker att vi kickar igång direkt. Vi fick faktiskt en... Eh, eh, ni var ju lite personliga inne. Det var ju lite trevligt. Eh, ja, du beklagar. <laughs> ja, det, det var lite annorlunda. Ja, jag gillar det. Det var ganska trevligt. Ja, ja det var ganska härligt faktiskt. Jag tänker att vi ska liksom Fortsätta på det spåret och eh, inte bryta det. Vi ska inte liksom... det eh, För övrigt har vi 711 live-tittare. Har vi varit över 700 live sen vi gick i egen regi? Ja, ja, tror ja. jag tror det. Men, Men tryck upp det ännu högre då. Vad va är rekordet då, sen vi gick i egen regi? 800? Nej, vi har varit på 11-1200. Har vi? Ja. Ja, då får de verkligen börja tweeta. Vill vi, 20, vi, vill, vi vill ha 20 000 tittare nu ändå. Liksom, ja, sprid programmet till era ja. kompisar, kollegor, vänner, familj. Liksom fler som behöver hitta det här programmet tänker jag. Lära sig bara, eller bara sitta och titta för man tycker det är trevligt. Ja. Ett, en, ett ja. enkelt sätt att hjälpa till är ju att vara med i muggtävlingen. Retweeta vår tweet på Twitter. Verkligen. Var med och vinn mugg, och sprid programmet samtidigt. Win -win. Och skicka in frågor, för jag tänker mig så här, så jag har ju sett det här programmet från andra sidan någon gång, när jag var på BB. Och jag kände själv att det var jäkligt roligt när man skrev. Liksom, och man kunde interagera med oss och sådär, för mm. att vi gör ju det här tillsammans. Att skicka ja. in frågor under hashtag Uppesittarkväll, antingen kanske då på Twitter eller X. Eh, för er som har gått med i Twitter, <laughs> efter, <laughs> efter att de har den, eller gjort där. chatten. Vi blev rättade. Det heter X, vi vet, men det är svårt att tvätta bort mm. vad man har sagt jag i hela Twitter. sitt liv. Ja. Ja. ja, Twitter. det är ja. bättre. Ja. Men nu avbröt jag det. Det hade kommit fråga. Nej, men ingen fara. Nej. Och innan ni gör liksom alla de där sakerna, så tryck en tumme upp på avsnittet också så ja. att fler hittar till oss, tänker jag. Är vi 722 tittare så kan vi ha mer likes än 177. Men det första jag tänkte att vi skulle gå in på var lite så här, nu kommer jag inte ihåg vem som ställde frågan, men frågan kom i alla fall hur våra portföljer har gått i år. Och jag hoppas att det har gått bättre än mina, men kan vi inte börja där? Jo, men det kan vi. Det är bra. Vill du börja med? Mm, jag loggar in och tittar. Ja. <laughs> ja, eh, eh, jag är upp eh, 5,6% procent i år. Jag är upp 6,39%. Ja ah! <laughs> ah, Fick jag stryk. Vad frustrerande. Jag vet men, faktiskt inte ens om jag skulle vara helt ärlig. Nej, och sen är det väl sådär att, jag menar, och, och här är det också viktigt att komma ihåg, att det handlar inte om du är upp 6, 10, eller 15 eller 20% ett år och så ner andra utan att försöka ha den här kontinuiteten och inte ha den här 40-50 upp ett år för att du kanske har tagit lite högre risk och varit liksom, så. Och sen så ner i källan andra året. I, i fjol så lyckades jag med konststycket att gå från minus 27 till plus 7 när jag stängde året. Ha, det, är bra. Alltså, den, det bidraget till portföljen om vi tittar på ett femårs, en femårshorisont och tar ut en kaggesiffra, den kommer att bli väldigt, väldigt bra förmodligen bättre än om jag hade gått upp 31 år och ner 25 andra året. Så alltså upp så. Så, um, så att ibland kan snigeln slå haren. Mm. <laughs> ja, men där håller jag med. Plus att jag brukar chatta om det uppe nästa kväll. Men, men jag tycker det är värt att påminna igen. Medan Emma kollar sin siffra som hon givetvis måste dela. Hon kanske försöker yeah. mygla bort den. <laughs> ja. jag, jag ska försöka, jag ska försöka ja. följa ja. av lite. Ja. <laughs> <laughs> dålig namn. Nej, men Skillnaden tycker jag, det måste man komma ihåg. Det är inte mellan den som har 7 och 9 procent avkastning. Det är mellan den som inte sparar alls och de som har avkastning. Ja. För att, mm. eh, som sagt var, det är klart att skillnaden mellan 7 och 9 procent årligen kommer att, att bli en del i längden. Men skillnaden mellan att inte spara alls och få 7 procent om året är ju betydligt större. Och att man, att man skjuter ut sig efter en rejäl nedgång, man tycker ja. att det är jobbigt. Vi såg börsen från börsen OMXS30 den 29 september och börsen 13 oktober i fjol och sen så var snittaktien på Stockholmsbörsen upp 50 procent i början på det, februari. Och, ja, och Det där är intressant. Alltså någonting som gjorde mig lite ledsen ibland, det var att jag pratade med ganska många, återigen tillbaka till mitt, mitt kundserviceår på Nordnet, då, eh, så, som ringde då. Det var, då var det ganska bra tider. Vad var det? 2012 tror... Nej, 2016 var det. 16-17 var det någonstans. Ganska bra så här, tider. och Då var det väldigt många som ringde in och sa att ah, jag la av i finanskrisen efter att jag hade gått back 80, nu tänkte jag börja igen. Eller jag la av 00-01 i, noll, noll, i, noll, ett, i, i IT-krisen och IT-kraschen. Nu tänkte jag ta tag i det igen. Och det det, det var, hände ganska ofta faktiskt. Och, det är så och inte så konstigt egentligen. Det är inte så konstigt. Men de missar ju hela återhämtningen. Och så kommer de in sen när det är på toppen. Det var ju inte toppen i och för sig. Men ändå. Alltså missar hela återhämtningen. Eh, och där märker man verkligen att de som... Vi brukar, du brukar ju skola och bada i skiten. Men de som badar i skiten blir ju nästan alltid belönade. Fast det är väldigt ont och är väldigt svårt. Ja, för, för knepet där, nu skulle du få säga din siffra, knepet är ju också att försöka ha pengar som du faktiskt inte är beroende av. Man brukar säga så här, investera pengar då råder råd att Jag tycker det är jättetråkigt. Eh, och Speciellt så här, köper du en indexfond som följer omx 30 eller breda börsen, sannolikheten att du kommer förlora alla dina pengar är i princip nästan obefintlig. Vi får inte säga obefintlig här, för då, då är det någon som tycker att vi är oansvariga. Mm -hmm. Men det är i princip obefintligt. Och Jag kan säga att om det sker, då har vi större problem i samhället. Mm -hmm. så, så är det ju faktiskt. Ja. Absolut. Eh, så, så att nej, bara det är bada i skiten. Och just det där, har man då pengar som man faktiskt inte är beroende av, då är det också lättare att köpa när det är rejält surt. Och försök också ha en buffert vid sidan av, och nu pratar inte jag om buffert om bara två, tre månadslöner. Och vissa säger så här, men det ska vara tre, två, tre månadslöner så, nej, eller är det två, tre månader av kostnader, nej säger jag. Kostnader kan du bromsa direkt. Det ska vara två-tre månadslöner, inkomsten, pengar in, är svårare att styra. än pengar ut, det kan du bromsa direkt. Men har du rejält mycket mer pengar än bara bufferten då har du också en ganska god magkänsla, en trygghetskänsla. Då vågar du investera när det surnar till. Men nu ska jag inte prata Nej, Emma, har... siffra, okay, jag prata mer Emma, din siffra year ska, eh, Alex här har skrivit i chatten, kan inte Emma börja känna att hon ligger minus precis som oss andra när de pratar om Nej. portföljen? Nej. Det är klart jag gör det. Här. Jag ligger 3,5% minus på, på min största portfölj. Sen har jag en ä, pitte. pitte. Jag har ju, vi har ju pratat om det typ senaste avsnittet. Jag har ju ganska många olika portföljer där jag investerar lite olika. Då kan man alltid lyfta fram mål. den bästa. Ja men exakt! Och mm. min absolut bästa är tyvärr min absolut minsta, men den ligger uppe 45 procent i år. Oj. Men den är väldigt liten också, ska tilläggas. ni in eh, i den? Eller vad? Ja, oh. jag har Nvidia den och jag har eh, Adobe i den. Eh, så de har ju stuckit iväg ganska rejält. Eh, men den är väldigt liten, så att, nästan så att jag vill hänga med Alex på spåret här och bara erkänna att, jag har, att min startportfölj har gått minus 3,5 procent, för det är väl eh, lite mer rimligt kanske. Ja, men där har vi också sett tech-rallyt. Du ser ju här, Albin, den här siffran, här. Mm. 54 procent i år som säger min utländska portfölj. det har ju varit Och, och den är uppenbarligen mindre än totalen eftersom att jag sa sex någonting där. Var det då var. Just det här att det amerikanska, vi hade ju en räntekrasch i fjol, vi pratade om det så många gånger under kväll, Jag sa, det är en krasch vi ser. alla höll inte med Media höll inte med riktigt alltid. Sådär. Jag sa, det är en krasch, det går inte att säga någonting annat. Det är en krasch, punkt slut. Mm. Det är för att om snittaktien på Stockholmsbörsen var ner 50 och Nasdaq ner 66, i min bok är det en krasch. Och det var räntan som gick från noll och ingenting till jättehögt i Sverige och i USA. Men efter den kommer solsken. Det är därför vi har sett de här enorma uppgångarna i år mm. som har varit tech-drivet. Och världen höll andan igår inför en rapport som har skapat också den här bubbligheten med den generativa AI. Och den inte bara kom in line utan den överpresterade ju rejält. Vilket gjorde att marknaden också tog en lättnadens suck. Mm. Sen vet vi att börsen och, och, och bolag, bolagens aktier ibland springer lite för fort. Men, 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 men marknaden tog lite grann en lättnadens suck. Mm. Är det för sent att köpa in sig nu i de här techaktierna som har sprungit iväg? då? Det är en jättesvår fråga. Vad säger du Albin? Generellt så gillar inte jag att jaga. Vem Och det? kommer Det kommer nästan alltid rekyler också. Uh, alla sunda uppgångar har rekyler. Uh, mm. Så att det, det, det kommer förr eller senare. Det var lite samma... Börsen i år öppnade jättestarkt. Och då, vet, var det många, som, för att många blev skadeskjutna i fjol, klev av eller, eller drog ner sin exponering. Så började året i 2023 jättestarkt och då var många som stod helt eller delvis vid sidlinjen och blev stressade, och då så sa jag det, men nu är det ju lite too late att bli stressad. Ta det lite lugnt, så kommer det alltid en rekyl. Och det kommer ju en rekyl, var i mars eller? Ja, februari. Februari var toppen, ja. men du, ditt minne är excellent. Ja, tack. Det är för att vi hade en bankfrossa med, med, med Silicon Valley ja. Bank. Det kommer mm. alltid någon rekyl och, och, och möjlighet att, att köpa in sig om man har, om någon anledning, sålt bort sig. Så här. Och det, Jag tror det, lite, det bör bli samma med techjättarna, att det bör komma en rekyl för den som vill köpa in sig. Mm. Och om jag, jag vill bara men det måste den... inte det, för aktier är, aktier är en, en väldigt rolig materia som inte alltid beter sig som den borde. <laughs> Nej, och så, och om någonting har gått ner minus 66% procent, så, så, så finns det en ganska rejäl uppsida för att man ska tillbaka till, till, till plus minus noll. Sen är det inte sagt att man ska tillbaka dit, men någon gång kommer man ju tillbaka dit. Och Det var ju en överdriven nedgång eh, från november 21 när Jerome Powell på Fed sa att inflation inte var transitory, då såg vi att Nasdaq toppade. Och Sen var det en rejäl utförslöpa. Nu har det generativa AI-temat skapat en rejält buzz. Det man ska vara lite försiktig. Man ska vara medveten om att det ibland springer lite fort. Vi såg det med förnybar energi 2020. Jag tror att vi pratade om det i förra avsnittet också. Mm. Men de Fonderna på det temat de dubblades. Mm. Och det skapar en skev förväntansbild. Jag tror att generativ AI jag tycker att det är otroligt spännande. Förnybar energi, det är klart att det är här för att stanna. Och över tid kommer det förmodligen vara rejält mycket större i framtiden än vad det är idag. Men på börsen så tenderar du att kunna springa lite snabbt och då får du ju de här sättningarna. Och så börjar det gå ner lite grann och så vill folk sälja och ta hem lite vinst, så blir det lite självförstärkande och sen så kommer de som vågar in på, på botten och får nästa återhämtning upp. Är det, det är ett mindgame, det är mycket psykologi i den här världen ju. Ja, det är det. Men det känns inte som att ni är personer som säljer av era aktier nu och hämtar hem vinsten? Liksom. Nej, Nej, men det är ju för att vi, både jag och Niklas är på the buy side of life. Mm. Och det är bra att inte behöva pengarna. Vad ska, vad ska vi göra s... med mm. vi vi pengarna? <laughs> <Vi> <laughs> <Ja. får> ju... <laughs> du kan ge lite till mig om du vill. <laughs> <laughs> Nej, men varken du eller jag är väl i ett läge heller där vi vill sälja av allt, ta ut allt, allt, allt och åka till någon Utan vi, vi jobbar ju på och stoppar in och, och då, då finns det inget behov av att ta hem vinsten på det sättet, utan då matar man på. Man jo, det blickar där, framåt. och framåt. Sånt där skulle ju normaliseras också. Jag sa förut det här med TV-shop, Ricky Lake och, och, och Stjärnornas krig. Mm. Idag finns det streamingtjänster, så idag är det ju fantastiskt. Även om man är hemma sjuk så, så är man inte uttråkad. Men, men skulle man vara på en varm Söderhavsö och dricka paraplydrinkar så skulle det vara kul första dagarna, första veckan, första två veckorna kanske. Sen skulle mm. man längta hem till spagetti och köttfärssås. Det blir ju också normaliserat. Och det är ju värt att ha med sig. Det blir också normaliserat. Så att, nej, våga vara långsiktig. Mm. Hur många bolag har ni i portföljen? Då? För många. Mm. Det, beror på. För det känns som en liten vattendelare. Ja, det är det. Mm. Men antal bolag är en viktig parameter. Nästa viktiga parameter det är ju också viktningen. Mm. För Peter Lynch är ju känd som en av vår tids stora fondförvaltare. Absolut inte ensam, men ofta den som, som lyfts upp väldigt mycket. 29 om året som en Kage siffra med, på Fidelity Medellen under 13 år. Eh, Snittfondsspararen förlorade pengar. Han hade 1400 innehav. Mm. Mm. Men det säger ingenting om viktningen. Om ett mm. innehav står för 99 ja, och 1399 mm. andra bolag står för 1 mm. då är det ju ett bolag som, som, som styr skutan. Mm. Jag också lite många, men typ 35-40. Kan man, ha, kan man ha många då? Eller vi, vi pratar om det här på, på kontoret också ganska ofta. Så här, eh, där vi, alltså det är ju också en typ av väldigt fin riskspridning. Liksom. Ja, men det är det. Eh, så antingen kan man ju ha 30-40 bolag i portföljen eller så kan du äga typ ett par fonder. Liksom. Men då får du ju välja dem själv i alla fall. Mm. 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 Ja. Varför Och... tycker ni att det är för många då? Nej, det är det inte egentligen. Men man eh, kanske hade kunnat lösa lite. Samtidigt håller jag inte med de som tycker att, att som brukar kalla diversification för diversification. Jag tycker att det är lite väl, alltså det här att ah, om man är riktigt duktig då behöver man bara ha fyra, fem, det räcker i spridningsväg. Eh, för det visade ju då till exempel Lynch som var riktigt duktiga, men Du kan ha 1400 och göra riktigt bra ändå. Mm. Um, så att, eh, ja. Och sen kan du gå på en mina, alltså, men du kommer aldrig kunna ja. bolagen utan och innan ändå? Hur mycket kan du den tro att du kan dem e utan och innan? Ja, för att allt går inte. Alltså, du kan läst varenda perm om ett bolag. Veta allt om det. Veta mer än ledningen och styrelsen. Och sen slår du ner Meteor i deras fabrik och sen är aktien halverad. Ja. Det kan du inte läsa dig till. Det Nej. går inte. Nej, och dessutom ska man också säga att inte ens ledningen och styrelsen har full koll. Inte Nej. ens de vet ju vad som kommer att hända framåt. Ja. Mm. Det är det som är så svårt och det är som är så spännande. Att det är ingen som vet egentligen. Ja. Nej. Bara om vi kan titta tillbaka. Eh, det kom in en fråga från eh, Lukas här också. Om vi fortsätter på lite samma spår. Eh, vad ni har för investeringsstrategier? Jag har ingen strategi så. Jag, jag gillar att vara allätare. Alltså, om du... Jag tyckte, jag tyckte det var intressant. Har du bestämt dig vid en väldigt specifik strategi så är risken att det inte dyker upp tillräckligt mycket möjligheter, tycker jag. Utan Jag brukar försöka vara lite allätare. Om jag hittar ett väldigt intressant värdecase så kan jag köpa det likväl som att jag kan köpa ett väldigt intressant tillväxtcase. Men, något som är överrepresenterat i min portfölj, det är bolag som växer. Av egen kraft, gärna. Inte bara genom förvärv, utan av egen kraft. Att de har alltså ett organisk tillväxt. Eh, det behöver inte vara enormt mycket, men gärna att de växer. Jag tycker att pris spelar roll. Jag är inte sån som tycker att jag har svårt att köpa någonting med en oändlig värdering. Och det kan bli fel. Till exempel har, har Fortnox haft oändlig värdering som det känns i, i åratal. Och trots det levererat eh, fantastisk avkastning. Men det, gör att jag, det, och det gör att jag missar vissa guldklimpar, men det är också att jag missar vissa miner. Och det tycker jag, då tycker jag det är fint att missa lite guldklimpar för att jag missar de här minerna. Så att inte någon oändlig värdering. Och sen Eh, gillar jag bolag där det finns en stark huvudägare. Antingen att det finns en entreprenör en, som har varit med och startat bolaget, kanske vd, som äger mycket och, och pekar ut och stakar ut en riktning. Eller att det finns en, en, till exempel ett starkt, en stark ägarfamilj, ett starkt investmentbolag bakom eh, som, som kan peka ut riktning och ta ansvar och, och, och liksom vara hands on. Jag, jag gillar det för jag tror att man kan komma längre och ge högre avkastning om man gör lite mer än vad man måste. Mm. Och om, alltså, det finns tjänstemän som gör mer än de måste också, men så kallade tjänstemannabolag, alltså, som inte riktigt har någon den här entreprenören. som driver på, jobbar dag och natt, gör de här oväntade sakerna, pushar gränserna. Eh, har du inte det så, så tror jag att det är, du, det är svårt att ge samma avkastning som de som har det. Så att, det är överrepresenterat i min portfölj. Mm. Det blev långt lång mm. Niklas då? nej Niklas, Jag tycker Albin har det ganska bra. Däremot så, så är jag inte lika känslig för värderingen Eh, det, därför att eh, även om jag har många aktier i portföljen så, så är viktningen eh, lite skev. Sådär. Och jag kan gärna ta in en, en aktie som jag tycker är spännande. Och då för att det är liksom, en bra att äga äga i någon som jag får förtroende för, som jag tycker är väldigt duktig. Och, eh, jag har ju också en förkärlek för att titta på strukturella trender och megatrender och tänka framåt. Hur världen kommer världen se ut imorgon och nästa år och nästa årtionde? Eh, även fast ingen har en fungerande spåkula. Men, men just den här trenden, exempelvis då, med, med generativ AI som, som slog i, i fjol, eh, har jag tyckt varit väldigt intressant under lång tid och tänkt att det där måste vara någonting för framtiden. Eh, hade jag kunnat veta att, att, att det skulle slå så här som det har gjort? Nej, absolut inte. Men jag tycker sånt där är intressant, att försöka hålla sig någorlunda informerad, så gott det går för en lekman som mig. Mm. Eh, och det, det finns andra trender, vi blir det, det är åldrande befolkning, det är gaming, det är megastäder, urbanisering, och det är digitaliseringen, och du har home homeshoring och friend som ger en, en, en ny boost för automatisering, robotisering, industri 4.0, det man brukar kapsla in och kalla det för. Sånt där tycker jag är intressant och sånt där brukar jag kunna grotta ner mig i och läsa mycket kring trenden och fundera kring vem som kommer vara vinnaren på den här trenden. Så att jag skulle nog säga att mycket av det Albin sa men att inte lika beroende av värderingen, just för att exempelvis Nvidia, bara för att de är i helt luften nu. Mm -hmm. Det är svårt att bara titta på värderingen här och nu som en släpande. och Tittar man på framåtblickande estimat, det är ju vad det är, det är gestimates, det är gissningar. Och så kommer det en rapport där man krossar förväntningarna eller att det kanske kommer en oväntat förvärv eller vad det skulle kunna tänkas vara som ändrar spelplanen. Så att Man måste försöka fundera kring var vi kunna vara imorgon. Och här ser vi ju en rejäl trend. Vi ser väldigt mycket FOMO, fear of missing out, bland bolag där Och Det skapar också en FOMO på börsen, vilket lyfter aktien ganska mycket ganska snabbt, mm. vilket kommer att riskera att göra att vi kanske får en sättning längre längre fram, vilket sköljer ut en del aktieägare som blir besvikna. och så där. Och Just det här med att, att världen höll andan igår inför Nvidias rapport för att det var ett lackmustest, lackmustpapper på temperaturen på börsen, det är ju inte heller sunt. Men det har ju blivit det för att det har drivit på trenden. Nåväl, lång utsvärning. Jag är nyfiken. Jag gillar att grotta ner mig mm. kring trender och sen så hittar jag ett bolag som jag tycker är spännande och intressant. Jag gillar kvalitetsbolag. Det gärna vara som du säger, det ska växa, det ska växa organiskt, inte bara via förvärv. Det får gärna vara ganska hög lönsamhet också, och att man kanske och stabil hög lönsamhet, och att man i sådana fall faktiskt också kan betala lite mer för det. Mm. Eh, och, och, och ett sånt där tumregel när man pratar om hög lönsamhet, det är klart med digitala bolag så, så är ju siffrorna rejält mycket högre. Men ofta så brukar man prata om rörelsemarginaler över 20 procent, så brukar det kunna vara ganska intressant. Mm. ro eller rentabilitet på eget kapital över 15-20. Så Vad säger du Emma? Mm. Eh, nej men, eh, jag, jag håller med, och jag kommer inte dra någon utsvävning. Vi skulle behöva eh, kila tillbaka till eh, studion alldeles strax så att ni ska kan få inte snacka du dra lite med din strategi, Kan inte du dra din strategi för tittarna medan vi går in till Kristoffer? Ja det kan jag göra. Ja. Bra, eh, då men går vi... in, innan ni går Aha, bara, sista frågan. Eh, flera, frågor, eller flera har kommit in om du kommer fortsätta med din podcast. Ja, det kommer jag. Nu, nu är det ju så här att Jag har precis flyttat in i huset. Jag var borta från Twitter i fem dagar Jag kände mig som en utbildning för ett detting Och Det gjorde ont i kroppen, men jag hade inte tagit upp min stationära dator. Nu har jag kontoret, bokhyllorna, biblioteket, alla finansböcker... Alla börsböcker satte jag upp idag. Det var någon på Twitter som frågade om jag inte kunde ta en bild på biblioteket. Jag ska göra det. Det blir alldeles varm i kroppen. Nu är datorn där. Vet du vad jag ska göra med mitt kontor? också? Jag ska ljudisolera det så att man kan göra podd med bra ljud. De kommer. Jag saknar det. Mm. Det var flera som saker här. Ja, ditt kontor ska ju vara nästan lika stort som min lägenhet, så det kommer bli skitspännande att se vad du ska <laughs> göra där <inne>. <skratt> <skratt> ja. Härligt! Men knalla ni! Nu går vi! Ja, nu vi. Så berättar du din strategi. Det är ja. nog det mest ja. spännande här. Mm. Emma, kör hårt! Ja. <laughs> Toppen! Nu ska grabbarna knalla vidare till Kristoffer Anemark. och det ska bli riktigt spännande. Men jag ska ju göra som lovat, och jag har inte heller någon så här supertydlig egen strategi som det känns. Jag, jag brukar inte säga att jag är någon form av typisk investerare utan jag brukar också kika på ganska mycket kvalitetsbolag. Jag äger inte jättemycket för hoppningsbolag om man får kalla dem så. Eh, inte så mycket mindre bolag på det här sättet utan betala lite mer för bolagen och hoppas att de kan väckta över tid. Eh, som, som vi pratade om lite tidigare i avsnittet så är ju inte jag supergammal så att jag känner att eh, jag har ju tiden på min sida även om de inte kommer sticka iväg hur mycket som helst varje år. Så mycket kvalitetsbolag faktiskt, och, och lite så här små fina bolag som jag ändå tycker är intressanta om jag hittar något case som, som känns som att så här: ja, men det här skulle kunna bli någonting. Eh, men det ska också tilläggas, jag är inte den här typiska aktienörden, jag är inte lika duktig på, på case och liknande som de här grabbarna eller mina kollegor, utan jag kör ganska mycket fonder också, eh, så att eh, jag har inte jättemånga sådana case som jag kikar på heller, men hittar jag någonting som kan vara intressant så, så absolut. Men över till en betydligt mer expert tillsammans med grabban in i studion nu. Välkommen till Kristoffer. Ja, då står vi här med Kristoffer Ahnemark. Du är förvaltare på Origo Fonder. Det stämmer. Ja. Kul att vara här, och, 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 kul att se er båda två. Ja, exakt. Ja. Och, en, jag tänkte säga det, och en kär kvälls gäst för mm. att du har ju varit med många gånger i programmets historia. Precis. Ja. Och pappaledig, så nu har du kommit tillbaka. Så nu är du tillbaka till hetluften också. Mm. Det är klart att det är jätteroligt att vara hemma med, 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 de, med de små, men det är också roligt att komma in i värmen igen. Absolut. Och jag skulle säga att alltså, man får sådana otroliga perspektiv. Eh, jag, jag brukar säga att ibland måste man koppla bort för att kunna koppla på igen. Och Det har verkligen varit så. Jag var pappaledig under våren, jag kom tillbaka i slutet av maj, början av juni, och kände, liksom, jäkla vad energi jag har. Och då var alla andra redo för semester. Mm. Ja, så, så det, det, var, det, var, det var lite rolig tid att komma tillbaka, men eh, sen så kom ju rapportsäsongen ganska kort därpå. Mm. Eh, jag passade på att träffa jättemycket bolag nu under sommaren. Och, eh, det fortsätter ända in här i augusti. Det är mycket seminariedagar nu, där de stora bankerna arrangerar såna här, eh, småbolagsdagar, där man får träffa mycket bolag. Ta en del one-ones -on med ledningar och få verkligen tempen på, på sentimentet. Eh, just nu. Och Den påminner just att koppla av för att koppla på. Det är en påminnelse till alla våra tittare, starta om telefonen, för det gör man typ aldrig, och då börjar funktionerna på telefonen fungera lite bättre, när den också får koppla av, för att sedan koppla på. Aha. Aha. Bolag. ja men Hur ofta startar du om din telefon? Alldeles för sällan. Är... Exakt, man gör inte det nu för tiden, nej, nej. men den, den smider som en klocka när man väl gör det, en gång om året. Ja. Du pratar om bolagen här under sommaren, om massa seminarier. Ja. Vad säger de nu då? Det är väldigt blandat skulle jag säga. Vi, vi, på Rigo så är vi framför allt liksom Och Som du vet så, så är småbolag tenderar småbolag att ha mer verksamhet i Sverige, i Norden. Så man kanske har känt av mer än kanske de större bolagen av, av de svala konjunkturvindarna som vi ändå har i det här landet. framförallt i Sverige då, där, där makrobilden har förändrats ganska kraftfullt på kort tid eftersom vi är så räntekänsliga. Och särskilt det som vi tar med oss från de här seminarierna det är att Särskilt Stockholm som region sticker ut, där man ser lite mjukare efterfrågan. Ja, det spelar inte någon roll riktigt vilka, vilka tjänster vi pratar om eller, eller liknande, men just Stockholm är ett stort frågetecken just nu. Mm -hmm. mm. Men kan, Stockholm kanske, är, eftersom det är så väldans dyrt att bo här, kanske är mer räntekänslig då? Ja, Ja, precis. Samtidigt så, så är Stockholm liksom en tillväxtmotor, det är en tjänstehub och det finns en fantastisk dynamik här också. Så om man pratar med fastighetsbolag också, så ser man ju etableringar i Stockholm. Och nu är ju kontorspriserna väldigt, väldigt låga i Stockholm relativt andra internationella mm. städer. Och om man tittar ute i kontinentaleuropa, om man tittar på vad man betalar per kvadrat, liksom Prime Office Space här i Stockholm, så med den här kronkursen, mm. så är det ju, börja, kalkylen börjar kalkylen se ganska intressant ut tror jag för många internationella bolag. Mm. Intressant. Um. Ja, jag vet ju, för jag har pratat med dig förut, att du gillar ett bolag som heter free trailer. Ja. Eh, Och Jag tänkte att vi kan gå över och prata lite aktier. Mm. Eh, Nej, jag vill börja med Freetrailer. <laughs> jag är följa upp det. tyckte du fick mig på kroken när vi pratade om det senast, mm. och sen har du ju bara stått och stampat kursen. Ja. Känner Ass mig lurad? <laughs> Albin håller på halster nu! <laughs> ja, men, men det, är det, som det var med... därför du fick stå här själv ett tag. Du fick stå och vänta, det var ja, kom, varm, ja, varmt och dålig ventilation, Vi kom aldrig, du fick stå svettas. Ja, jag, jag kände att ni, ni, ni höll mig på halster. Ja. Nej, men... Jag skulle säga så, till att börja med, ett bolag som har stått och stampat är ganska bra när småbolagsmarknaden har kraschat. Ah, jo, det... Särskilt mikrobolagsmarknaden ja. har varit eh, otroligt tuff eh, och blir tuffare skulle jag säga, nästan för varje dag som går. Och det är ganska tydligt liksom, sentimentsskifte att investerare rör sig uppåt i bolagsstorlek. Förut kanske man tittade på eh, ja, men man hade som en gräns kanske en miljard. Nu är det två miljarder, tio miljarder, tjugo miljarder. Så Man ser hela tiden hur, hur tröskeln flyttas upp. Och Det ger sig inte. Nej. För Vi har haft dåligt småbolagssentiment i två år nu. Nej, Och man har tänkt så här, nu, nu kan det inte bli värre. Nej. Och Nej. Så bli, blir det det? Jag har ju hållit på med, med liksom, att investera i aktier i 14-15 år nu. Och Jag skulle säga att det är den svagaste småbolagsmarknaden jag har upplevt under mina 15 år som investerare. Och Jag har funderat mycket på det här. Liksom. Vad, vad är anledningen till att det är så svagt? I, sentiment i Sverige, men också i övriga Norden. Och jag har kommit fram till att, att småbolagsmarknaden är egentligen är ett derivat på framtidstron hos befolkningen. Mm. Det är väl typ den slutsatsen jag har tagit. Och nu, nu, det räcker med att man slår på TV eller läser tidningen, så man möts ju direkt av nattsvarta rubriker. Konsumenten har svårt. Vad väljer man att dra in på? Jo, men då kanske man drar in på nysparande, eller man kanske fördelar om sitt sparande. Det är framförallt det som jag kanske har sett nu, att många jagar gårdagens nyheter. att Det som har gått bra igår, tenderar att vara det som man vill köpa just här och nu. Det är psykologiskt väldigt svårt att, att liksom, fortsätta enträget i emotvind motvind. Jag förstår det också, att man, man vill ju vara med i det vinnande laget, men jag vet ju Albin, du är ju bayern fan Jag följer inte fotboll så noga, men... varför du Nej, nej, absolut inte. Äh. Men, bara för att Hammarby förlorar några matcher så innebär inte du att du byter lag med det på Djurgården. Nej, nej, nej. Nej, utan, utan det finns ändå en lojalitet hoppas jag. Men, ja. men det blir lite annorlunda när det är pengar och vår ekonomiska köpkraft som vi har liksom sparat och ska ha i framtiden. Jag förstår det. Att, då kanske det känns bättre att jaga Nvidia kanske, på de här nivåerna. För det. det ser ju ändå ut som att det fungerar. Och det är där alla, alla, alla pratar om. Det är där man vill vara. Men Man kanske blir ännu mer trygghetssökande att söka sig till flocken när man redan är lite skadskjuten. Man har gått på några miner Absolut. Än Trimligt. när det har gått bra. Ja, ja. Och, och Jag skulle säga även bland institutionella investerare som jag pratar med. För på de här seminarierna är det ju ofta korridorsnacket som är det mest intressanta. Man frågar, hur, hur går det för er? Och hur känner ni just nu? Och många är väldigt skotträdda. Ja. Det har ju varit otroligt mycket minor där ute. Det mm. känns ju nästan som att det har varit minerad mark. Och då blir man... Ja, man bränt barn skyr elden. Mm. Så då, då tänker man att ja, men jag, jag kanske ska spela det säkert istället. Mm. Jag kanske ska fokusera på mer likvida positioner och jag kanske inte vågar sticka ut hakan. I Japan finns ett talesätt tal som säger att äh, spiken som sticker ut får smaka på hammaren. Äh, och det har vi verkligen fått erfara. Det är ett bra talesätt. Ja. Ja, jag, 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 jag gillar det. Men samtidigt, så, liksom, till min natur, så är jag väldigt motvalls så jag gillar mm. att göra, tänka själv. Och, Liksom lägga ett eget pussel. Och jag tror man, ja, nu har jag liksom finjusterat på, på min investeringsstrategi, och filosofi och nisch och under många år och försökt hitta det som fungerar för mig. Vilken typ av bolag gillar jag? Vad förstår jag? Framförallt? Vilka verksamheter förstår jag? Och, eh, det som vi har fördelen är ju är att vi kan åka ut och träffa bolagen. Vi kan se verkligheten. Vi kan prata med anställda. Vi kan eh, prata med ledningen. och Vi kan också jämföra med vad ledningen sa för ett halvår sen, ett mm. år sen och så kan man se nyanser. Vad säger de? Vad säger de inte? Um, och just nu skulle jag säga liksom att småbolagsmarknaden har gått från att ha liksom småbolagsrabatt för say, tio år sedan uh, till att bli småbolagspremie när det var som, som, som starkast, som hetast under pandemiåren när alla skulle spara i aktier. Och Det är klart att om det är fler köpare än säljare, så går ju priserna upp och omvänt. Eh, så så då, då var det väldigt trångt i dörren för att komma in. och Nu är det väldigt trångt i dörren för att komma ut. och Nu är det fler säljare än köpare och intresset har gått ner. Så Nu har vi pendeln svängt från rabatt till premie till rabatt igen. och Det är aldrig roligt att vara med på en nedcykel, men, men det är också väldigt lärorikt, skulle jag säga. Yeah. Ja, för här, om, om man liksom tänker sig och visualisera fram en graf nu som jag inte har med mig, då kan man liksom Man har tre kurvor. En kurva är minus 9% för OMXS Small Cap Gross Index, med, med återinvesterade utdelning. Small Cap är minus 9%, Mid Cap minus 3 och uh, Large Cap plus 2. Mm. Och som du säger, att många kanske rör sig upp från en miljard till två miljarder, man har rört sig ner i liksom, det, det småbolagssegmentet, mm. men att många kanske tenderar att liksom man flockas där uppe. Och just det här mänskliga psykologiska också, när man är lite skadeskjuten, mm. korridoren, man vågar inte avvika. Det nu det finns fantastiska lägen Absolut. förmodligen. Men man vågar inte riktigt. Man har ett jobb att mm. och, och, och värna, man har en bonus att värna. Det är lättare när börsen är het. Nu vågar man inte riktigt, att det är nu man borde. Ja, exakt. Vad är det som, som, som har gjort att småbolagen är så, har varit så, så jädrans dåliga i år? Alltså minus nio kontra plus två. Är det, bara att småspararna inte riktigt är där och håller bolagen under armarna, eller är fundamenta sämre? Ja, men på sina håll, och jag, jag tror faktiskt det är så också, att man, man kanske hade överskattat kvaliteten i, i, i många fall. Man kanske trodde att verksamheten var mer motståndskraftig än vad den var när det väl började vika. Och så har vi också sett de här uppseendeväckande härdsmältorna liksom via play, Embracer. Och, eh, jag, jag tror det liksom skapar en spiral, eh, som vi pratade om. Uh, och sen så har det varit väldigt mycket noteringar också. Uh, tveksam kvalitet på kanske allt som har kommit till börsen. Uh, men det är svårt att alltså, liksom trycka på en faktor. Uh, och Nu finns det helt plötsligt ett alternativ med mm. ränteläget som vi har. Visst. Förr så pratade vi om TINA. Jag vet att du har pratat mycket om det Niklas, men, men nu har vi ju liksom alternativ. Ja, räntesparandet äter ju direktavkastningen och där till. Ja. Nu måste du tro på bolaget, för vill du bara ha direktavkastningen, då finns det ju räntepapper ja. istället. Precis. Men så alltså, skuldsättningen då? Mm. För det är ju någonting som har varit stökigt, inte minst för fastighetsbolag. Ja. Är skuldsättningen någonting som spökar bland de, de småbolagen? eller är de generellt mindre skuldsatta än de större? Nej, men det, det är ju från... ju det beror ju på vilken bransch vi pratar Såklart. om. Ja, och Många entreprenörsdrivna bolag som vi investerar i, de, de är ju ganska konservativt finansierade. för de är ja, grundarledda bolag, de, de ogillar skuld, de ogillar att vara beroende av någon, särskilt banken. Eh, så de jobbar ofta med nettokasser. Eh, och För några år sedan kanske investerare hade kommit till dem och de sagt, men varför har ni liksom så ineffektiv kapitalstruktur? Är det inte det att dela ut det, eller belåna upp det, eller investera mer i verksamheten. Men nu är det helt plötsligt annan eh, mentalitet. Ja. Och du är det ganska tacksamt att ha en stark balansräkning. Vad kul när de kom till Torsten och sa att han hade ineffektiv lagersituation ja, och kapitalstruktur. Ja precis, mm. och nu, nu är det liksom... Eh, och där sa han ju, mm. ja men vi vill ju kunna leverera, är det, vad är bättre? Ha en optimal lagersituation? och lin, lin och allt vad du kallar och sen så kan du inte le leverera ut när kunderna vill ha varor. Mm. Ja, men naturligtvis, öka kapitalbindningen, det ser lite dåligt ut kortsiktigt, men vi måste ju förbövelen ha ett lager när kunderna vill köpa. Mm. Torsten, 1-0 från mig. Ja. <laughs> ja, fortsätt. Ja, nej, men jag, jag håller absolut med. Och jag tror mycket handlar också om att förstå affären. alltså Vad är det för drivare? Och har ett producerande bolag, klart som att du behöver ha någonting i lager för att kunna sälja någonting. Eller distribu distribuerande bolag som, som New Wave. Och Det var inte självklart ja. under pandemin. Nej, det var inte självklart. Och Då såg vi också vad som hände när leverantörskedjorna började liksom, skaka. För Vi har sett också så, alltså, kriserna kommer ju tätare och tätare nu helt plötsligt. Som ni vet, liksom, vi hade ju... Eh, va, vi ska inte titta för långt bak, men om vi bara tar de senaste kriserna, mm. så hade vi ju... Trump-Kina-trade-wars för, för några år sedan, 2018-2019, och sen så kom Covid-2020. och sen så var det, Först var det liksom nedstängning, sen var det återöppning, sen var det leverantörskedjor som pajade globalt. Eh, svårt att få varor, svårt att få komponenter. Eh, så fick vi en inflationschock eh, istället, och sen så fick vi en räntechock. Eh, så, så det är liksom väldigt stökig makromiljö överlag. Men jag men men tycker man ska ha med sig, det att alltså om man investerar i småbolag så måste man ju ändå tro på framtiden. Och vi tror ju på framtiden verkligen. Och vi lanserade ju till och med vår nya fond, Origo Select, i, i mars 2022. Så ett, En månad ungefär efter krigsutbrottet i Ukraina. Och det, är också, det är också en annan kris som vi har, liksom krig i Europa, som har förändrat väldigt mycket säkerhetspolitiskt och för, för försvarsindustrin inte minst. Och, och då trodde vi, när vi lanserade i mars 2022, att ja, men, det kanske ändå blir fredsförhandling här mellan Ryssland och Ukraina. Det fanns ändå viss hopp i marknaden där och då. Att, att det, ja, men det kanske blir en kompromiss. Och vem vet vad, hur det slutar. Men, ja, det hemska har hänt, men det kanske ändå blir bättre. Men nu har det inte blivit så, utan det har liksom gradvis blivit sämre. Och den här nednötningen, som man ser alla liksom, mänskliga tragedier och allt liksom, som har hänt. Och Energipolitiken det har blottat väldigt mycket svagheter i, i Europa liksom, som kontinent. Så jag tror att det är mycket omtag liksom, på många gamla sanningar eh, som, vi måste, liksom, som flyter upp nu till ytan när, när, när det verkligen blir, blir skarpt läge. Eh, men hur som helst, och, och då tänkte jag liksom, på Peter Lynch. Och jag har läst mycket av eh, Peter lynch böcker och blev väldigt inspirerad av den gamla Fidelity-förvaltaren. Kul, så. vi pratade nyss om honom. Ja, ni gjorde det. Ja. Mm. Men, men, men han sa ju liksom att eh, att det tog i snitt liksom tre år för hans case att börja spela ut. Alltså det han investerade i behövde han vänta minst tre år innan han började se frukterna av liksom, ja, men när det egentligen började spela ut som han hade föreställt sig. För det tar tid att dels bygga bra bolag och dels också investera i, i rätt cykel, för timing är jättesvårt. Och nu har Select varit igång i ett och ett halvt år ungefär. Eh, och det har varit en tuff marknad, som du var inne på. C6 är ner kraftigt sedan dess. Vi har klarat oss lite bättre än C6 men, men ändå för liksom, ett mer nordiskt perspektiv. Men det har ändå varit den här nednötningen. Samtidigt som jag tycker att bolagen har levererat otroligt bra, givet omständigheterna. Då blir man nyfiken på värderingarna. Ja, precis. Och Det, är det som har hänt är ju att värderingarna har kommit ner över hela brädet. Eh, både för våra bolag, men också generellt på småbolagsmarknaden. Så Om man tänker då vad som skapar avkastning, så är det ju dels ja, om du får rätt i liksom, prognoser som du har med kassaflöde och, och eh, intäkter, resultat. Men det är också din instegsvärdering. Mm. Eh, för Det är ju någonstans där vi kanske glömde under pandemiåren pandemi frågan, hur mycket betalar jag för den här affärsverksamheten? Eh, för om, om du intecknar allt och lite där till, eh, då, då är det väldigt svårt att få en liksom konkurrenskraftig avkastning, när allting är redan intecknat, plus mm. skorstenen. Men nu helt plötsligt, så är det väldigt lite som är intecknat. Det är, eh, man köper mer av pessimister än av mm. optimister, som Graham hade sagt. Så, <laughs> så, så, så nu skulle jag säga att man kan få otroligt attraktiva verksamheter, till ändå rimliga värderingar nu. Som Freetrailer? <laughs> ja, men, vi kan komma in på det <laughs> bolaget. Nu, nu äger vi nästan 4 av det här bolaget, och det är ganska litet. Det ska man ha med sig, eh, likviditeten är inte den bästa. Men, men det är ett bolag som är under förändring. och Förändring är en central del i vår analysmodell på Origo. Man har ju byggt en väldigt intressant plattform, tycker vi, i Freetrailer. Ett vd har hänt. Mm -hmm. Som ni kanske kommer ihåg så var det en väldigt tuff vinter också. Man är ja. faktiskt ganska väderberoende i släpvagnsuthyrning, tro det eller ej, men mm. när det snöar jättemycket, och liksom tre meter snö, så är det väldigt svårt att få ut vagnen. Och, och så. så bytte man VD och den nya VD var ju ganska slug och tog en del kostnader direkt när han mm. tillträdde i säsongsmässigt svaga perioden. Just det. Eh, men är inte det lite klassiskt? Ny VD kommer absolut. in, lyfter upp, passar på. Men det, är ja. det som är men så Extra elegant om man tar det i den svaga perioden. Ja, mm. Exakt, och då blir det liksom dubbelsmäll när man kitchen sinkar, som det heter. Eh, <laughs> ja, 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 ja. Man, man kastar allt liksom, och lite där till. Eh, och, och, och Då kommer man in på det liksom, att investerare kanske inte har tid att sätta sig in i verksamheten. Eh, så om det var missförstått innan så blir det inte mindre missförstått efter en sån här sak. Eh, och nu är vi helt plötsligt inne i den säsongsmässigt starkaste perioden. Det är väldigt svårt att få tag på en vagn. Och nu har inte de rapporterat siffrorna för Q4, men de har skickat ut preliminära siffror för uthyrningen. Och du och det, vet att jag har använt den. Jag, jag vet att du har använt den i augusti, och det är Q1. Mm. Det är omvälvningssparning på det. För, för, för dem. Svårt att få tag i, i vagnar. Ja. Var det. Och det är det som är utmaningen, just i högsäsong och på hällda. Men man har byggt otroligt mycket densitet nu. Man har tagit mycket kontrakt. Man växer kraftigt egentligen i alla nordiska länder. I Danmark, i Sverige, i Norge och i Tyskland. Det är inte Norden, men, men det är liksom deras nya marknad. Så man har gjort mycket rätt under den här tiden, som ändå har varit tuff. För Tänk också på att när man använder man en släpvagn? Jo, det är framförallt tillträden från träden Du ska flytta, du behöver, det är mycket i flytten, soffa, mycket kartonger. Det är primärt då man använder. Och när bostadsmarknaden har gått ner lite på, på lågvarv, eh, låg så, så har det inte varit lika mycket tillträdande från träden. Eh, samtidigt som släpvagnsflottan trots allt har expanderat. Mm. Eh, så, så, man har tecknat mycket avtal med Byggmax, bland annat, som valde att in, alltså outsourca sin lösning. Man har haft gratis släpvagn under många år, men man valde att lägga ut det. Ja, för här måste jag bara sticka in en fråga. För Oavsett om du åker till Byggmax eller, eller Bauhaus eller vad den Eleganten, Mio. De har ju sina egna släp, oh. eh, allt som, som oftast, så att säga. Men du menar att här väljer man att, eh, att outsourca det så att eh, free trailer sköter allting istället. Absolut. För då är det mycket lättare att konkurrera. Då konkurrerar man ju inte ens. Nej, alltså du, du, får, du får vagnen folierad, precis som med mm. ditt varumärke och hur man gör. Men finessen med, med modellen är ju ändå att du får ett digitalt lås, en digital plattform. Du kan boka, du kan hämta, lämna utanför öppettiderna. Det är ingen manuell handpåläggning för, för personalen i butiken. så alltså, Allting sköts väldigt snyggt, väldigt liksom, sömlöst i en digital tillvaro. Så alltså, Du behöver inte åka till OK-macken OK för att stå i kö, för att hämta en nyckel och sen, det, är, det där är ganska Liksom jobbigt. Så här har man ju knäckt många, många delar i det. Plus att det är liksom delningsekonomiskt. Så du kan åka till IKEA som är, som är en stor kund och låna deras vagn, men du har inte handlat någonting på IKEA. Så det, det skapar ändå effekt. Och istället för att du ska gå och köpa en släpvagn, så kan du hyra den istället. Så Den här hyrtrenden tror jag kommer väldigt starkt kommande år. Istället för att du ska köpa en mm. vagn som du använder kanske en, två, tre gånger per år, så kan du hyra den för en, ja, en nästan ingen kostnad alls. Men här, här ja, på Lidingö så, så finns det Pelican Storage och så finns Bayer Bygg. Det är två aktörer, de, de, de har två, tre släp var. Ja. Uh, hur tjänar de pengar? Alltså, du har ju Freetrailer som plattform. Mm. För det är som du säger, jag bokar i appen, jag åker dit, jag låser upp, ja. låser, allting är digitalt, jag betalar allt i appen. Åker dit, mm. mitt i natten, hämtar släpet, ja. jag behöver inte prata med någon. Nej. Uh, allt är digitalt. Freetrailer ska tjäna pengar. Pelican Storage eller Beijer Byggs mm. och också tjäna pengar. Mm. Och det, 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 är, det är det här som är så fint i modellen. För det är parter som betalar, de betalar egentligen samma avgift eller pris som det hade kostat att ha en egen vagn i egen energi. Men här sköter Freetrailer allt. Så, så de får ändå den servicen till sina kunder som man ändå vill ha för att kunderna köper i regel mer, det blir smidigare om du har ett, ett, ett lager där. Och sen så har du framförallt rullande reklampelare, som åker ju runt på stan. Och Det finns ju mycket nätverkseffekter här, när du ser, okej, okay, jag sitter bakom i kön, Blomsterlandet, en trailer. Ja, men jag kanske ska åka och köpa lite blommor på Blomsterlandet efter. Eh, det, det är liksom, du får ut ditt varumärke på ett smart sätt. Eh, så, så Det finns ju liksom ringar på vattnet där. Det kostar lika mycket som om du skulle köra allt, mm. allt, allt själv, men du får kommer in i en plattform, så du liksom till, får tillgång till plattformens värde. Om du förstår vad jag menar. Utnyttjandegraden går upp. Ja. Så, äh, så, så det, liksom, det finns mycket... Ekonomisk eh, rational, liksom, delningsekonomiska. Ja, för det, jag ska, det, det här är din show, det är du som är intressant att ja. lyssna till. Men jag måste bara flika in. backa back <laughs> tio år, ja. så kunde man som privatperson, och kanske man kan nu också. Men, men man pratar ju ofta om att man ska ha sju olika intäktsströmmar, det, liksom, det är fantastiskt, ja. åtta är ännu bättre. Men, men där var det en sån där att du kunde ha reklam på din egen personbil. Ja, och du kunde det. få en tusen, två tusen i månaden. Ja. Så jag förstår det du menar nu, ja. att det blir, det blir ju vandrande reklampelar ute på vägarna. Mm. Det har ju ett värde. Precis. Och, och sen så kan du Jämföra, vad, vad kostar det att göra reklam på en busskur? Ja. 20. 20 till 50 000 i veckan. Mm. Eh, vad kostar det att ha en vagn ett helt år? Mm. 20-50 000. Mm. Ett helt år som rullar 360. Om mm. man tänker det, ja, då kanske man har sagt priset är för lågt mm. på den här ja. tjänsten egentligen. Eh, så, så det, det skapar ju också, liksom, när man väl börjar tänka på det. Vad får man betala för det här då? Eh, bolaget, ja, då, ja, värdering. Ungefär en värdering. Ja, alltså det blir är, är lite rörlig materia nu när man har tagit en del kostnader i lågsäsong. Men om man blickar framåt, så, eh, så, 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 på, det är ingen som följer det här, med på, på våra estimat så, så vi räknar vi med att det kommer kunna växa 20-25 procent liksom från den här nivån. Eh, och Då handlar det runt. Man har ju ganska fin nettokassa, inga skulder. Eh, så det är liksom runt 20 gånger eh, rörelseresultatet. Mm. Eh, men men då, är, då kommer man från en väldigt liten bas också. Och Man har precis börjat mm. skala i, i Sverige. För Danmark är den mogna marknaden. Där är liksom, lönsamheten är som högast. Sen kommer Sverige, som har liksom byggt kritisk massa under lång tid, men kommer upp nu. Och sen så har vi Norge, som är lite bakom Sverige. Och sen har vi Tyskland, som fortfarande förlorar pengar, för det är Så Det här markerar ju, eller maskerar egentligen den underliggande lönsamheten i affären. Du måste ju ha fler godingar i portföljen. Men, ja. jag, men jag måste ändå bara fråga, i och med att jag har använt eh, friträdling lite nu. Ja, du fastnade på det. Ja, men här. De måste ju kunna hyra ut annat, tänker jag. Mm. Ja, men... Det kan ju inte bara vara släp i framtiden. Ni äger 4 procent av bolaget. Mm. Vad vill ni att de hyr ut framåt då? Låd, elektriska lådcyklar. Det har de redan. Ja, hämta barn det är billigare ja. än att betanka diesel. Nej, nej men, men tänk för, för urbana hushåll som inte har bil eller kan låna släpvagn. Om det ändå ska till Ikea, Ikea har ju börjat öppna nu liksom i citylägen. I det, Gallerian mm. i, i Stockholm och i Köpenhamn har man nu ett helt nytt köpcenter, liksom, där det inte finns några parkeringsplatser. Eh, och Då har Freetriller sina elektro, elektriska lådcyklar också. Mm. Så då kan du låna en sån där, eh, köpa dina krukor, och kanske, eh, lite blommor och lite annat, och så cyklar du hem med det och sen så lämnar du tillbaka den. Väldigt sömlöst och smidigt. Så, eh. Albin, nu vet du vad du ska göra nu när du, när du ska flytta. Mm. Mm. Mm, men det, med det är ett litet bolag. Och det är lite... Jag ska inte flytta. Nej. <laughs> när du, eh, flyter. Men, ja, min flickvän flyttar inte till mig. Det ja, fick hon ju i en Vilken gentleman, det fick hon sköta <laughs> <laughs> själv. Nej då, jag har ett ja, ja. skruvat badrum. Här. Ja. Eh... Någon annan goding, vi hinner inte det? Egentligen nej, inte, okay. men på, ja. på en en-minuts-pitch en för något annat som du tycker om. Mm. Eh, nej, men... Och Niklas får inte ställa följdfrågor. Nej. Frågor. nej. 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 <skratt> <skratt> ja, vad ska vi ta då, då? Någonting som vi kanske inte pratat om så mycket. Eh, alltså jag gillar ju de här sakerna som bara måste fungera. Alltså Vattensanitet är ett superintressant område. Nu såg vi ju stormen Hans, vad som hände. Alltså vad som är VA-systemet i Sverige, i Danmark, i Norge. Otroligt underinvesterat. Ja, och vi, klar, vi klarar inte vattenmängden heller. Exakt. Så till slut börjar vattenreningsverken bara släppa ut orenat, orenat, orenat vatten, mm, för det går inte. Jag, jag, jag och vet inte det om, läcker som ett såll. Förlåt, ni, ja, jag, så, jag, det var ingen jag, fråga. Jag vet inte om ni läste det eller hörde det, men i Göteborgsregionen så, så var det ju så mycket tryck på, på Liksom systemet att man var tvungen att släppa ut orenat avloppsvatten liksom, i Göta älv och det är där man plockar dricksvattnet ifrån. Mm. Så, då var, så då var man tvungen att sourca från mindre sjöar runt om i Göteborgsregionen. Och det är ändå Sveriges näst största stad och det är ganska kritisk infrastruktur att kunna ha fungerande liksom, avlopp och dricksvatten. Så, så där tror jag det finns jättemycket intressant. Det är ett bra betalningsvilja om alternativet är Orena. <laughs> Drick, dricka avloppsvatten. Så. Betala. Ja. Ja, ja. Jag kan betala ganska bra för att slippa dricka avloppsvatten. Ja. Faktiskt, Eller att man omallokerar kapital, sk skatter till... till det, det där ska funka. Mm. Ja, fair enough. Du är politiska. Mm. Tack så mycket för att du kom hit Christoffer Ahnemark. Tackar, tackar. Och på återseende, jag säger jag redan nu. Ja. <laughs> kul! Vi lämnar över till Emma i tvittsoffan ja. och går dit. Ja, och ha så kul i luften Tack, mina herrar. Tack snälla för det. Det har ju varit uh, väldigt intressant. Det blev väldigt, väldigt mycket släpvagnssnack här med Kristoffer nu. Det är ju lite intressant. Jag är lite partisk. Eh, Äger ett släpvagnsföretag, eh, en utnyttjningsfirma eh, Så det är lite intressant att vi pratar mycket släpvagnar. Och jag tänker att det här med att man, det är klart man inte köper släpvagnar längre. Eh, det känns som att det var, det var ute för ganska länge sedan. Men hur var det Niklas också? Jag, jag, jag gillar dubbeldata? ju... Ja, eh, <laughs> eh, eh, live-live och eh, 30 sekunders fördröjning på Youtube. <laughs> <Nej>. ah. <laughs> var, varför bara ha det ena, när man kan ha båda? Ja men exakt. Destatorer vinner. Men sig. jag tycker att det är lite intressant det här, för att jag, jag är ju såklart mm. eh, partisk, mm. men free trailer. Var det gratis när du hyrde det? För det är eh, väl inte det? Du fick betala bokningsavgift Niklas. Nej, Nej. Ja, jo det fick jag. Nej. Jag bokade det där i förväg för att jag ville ju ha släpet den dagen jag hade tillträdet och det här ja. var 11 augusti. Då kan jag liksom inte spela på och, och hoppas på att det finns ett släp ledigt utan jag, jag var tvungen. Alternativet var ju att hyra en, en, en lätt lastbil och det kostade 1800 mm. eh, och, och Det hade jag ju också kunnat göra för att det är ju en, en liten kostnad i sammanhanget. En, en flytt är ju lite av en one-off. Man får ta det och bita det sura äpplet. Men släpet då. Bokningsavgift på 49 kronor. och sen eh, en försäkring på 69 kronor som inte är obligatorisk men om det händer någonting så är ju ofta självrisken då ganska hög. Jag tror att det var 4 Det är ju surt om det händer någonting. Mm. Jag betalade 118 kronor för det här men Använder man den här tjänsten och... Eh, om jag skulle gå in i den nu mm. och vilja hämta ett släp precis nu. Vad är det för dag idag? Det är torsdag. Och klockan är 21.25. Nu finns det ganska många lediga släp. Det finns inte lika många en lördag. Då skulle det finnas ganska många lediga släp. Om jag åker och hämtar den nu på en gång och väljer bort försäkringen, då betalar jag ingenting. för mm. det noll. Mm. En lång ja, verkligen. <laughs> Förlåt, och det var ingen pitch för dem. Men, men, men mm. så är det. Mm. Mm. Men, och sen det här du sa också alldeles nyss, så här, det kan vara lite kul att äga ett eget släp, så känner jag, alltså, lite, gubb, lite HBR, så att Vad roligt det hade varit nu att ha ett eget släp. <laughs> men så tänker man, fast jag, varför? Jag sa du kan ägna ett om... släpp släp för att hyra ut, för du har en egen business. Men, men alltså för mig eller för Albin, att ha ett eget släp, när, när det kostar så lite de få gångerna man behöver det, det är ju inte rationellt. Men, men det, det skulle vara lite kul. Jag sa faktiskt precis om Jag sa att det är väl, det är väl ingen som köper ett släp idag, när man kan hyra det för inga pengar och nej. det är smidigt. Liksom. Alltså, ja, kanske lite den här gubbsjukan då, jag tänker någon som kanske rensar den ofta i sådana fall. Eller ha, om man men... typ bor på landet och ja. har mycket, alltså så. Man kan ju ha andra skäl till att behöva det. Men det finns ingen det. rational? Nej, nej. Inte om du ska det ett par gånger per år. Nej. Liksom. Nej. Varje, va, varje dag jag kommer hem, jag ser släpet, där inne jag går in. och här känns så bra i kroppen. Man blir varm och det pirrar till en stund. Och man klappar lite på vägen. Sen sådär. tänker man det att det är väldigt mycket kapital som ligger där och inte förräntas. Nej. Nej. Nej, jag hade något släpp. Det är därför man vill att bolagen ska trycka ut sina varulager också. Så att man, bind, man vill ju inte binda för mycket pengar i ett varulager. För, för det är ju ett värde som bara står och samlar damm. Än om du har fått in pengarna på ett konto men idag så får du ju en hygglig ränta på pengarna. Mm. Så att du har ju en lagerkostnad som inte är försumbar längre. Men mm. ovär, nu går vi vidare. Ja, och jag tänker att förra twitch-soffan blev så himla personlig och mysig och jag gillade det. Ja. Men så nu blir det, det Lite ja, det är omysigt, men lite mindre personligt kanske. Ja. Men jag tänker att vi ska behöva in lite fler tittarfrågor här. Ja. Ja. Och Innan vi gör det, ja. jag får bara säga en sak. Ja. För Jag sa att det inte var viktigt med värderingen för mig ja. och jag känner att jag inte sa exakt allt jag borde ha sagt där. Anledningen till varför jag inte tycker att det är lika viktigt med, med värderingen för mig som vad det är för Albin, det är att jag hittar ett bolag jag känner ner mig i. Jag köper en liten stek och sen duttar jag upp den här positionen över tid. Så att värderingen vid första köpet blir mindre relevant. För att jag är gärna där och köper om det kommer en sättning. Men skulle jag liksom sätta in en, en, en påse pengar direkt, då skulle jag ju kanske vara minst lika... Eh, ja, och som jag sa, det gör att jag missar en del guldklimpa men jag missar också en del ja. Fredrik Ståhl undrar lite grann vad som ligger bakom stöket i Hexagon senaste tiden? Det är ju, det är ju Blanket, vi har exakt blanka rapport. Ja. Mm. Så att, behöver inte veckla in det så mycket mer än att det är klart att det skakar, marknaden blir orolig när, när det kommer mm. Och det var väl rapport. också lite grann varför vi ställde de här frågorna också till Helena till om, om eh, medias roll och, och, och blankar, så alltså det har ju varit lite grann eh, mm. Lite turer den senaste tiden, de senaste åren. har ja. mm. våra frågor då, på, på det här temat. Filip mm. Lundgren där. har också ett specifikt case. Han undrar vad ni tycker om Nibe som bolag? Jag tycker väldigt mycket om Nibe som bolag. Och Jag tycker att eh, med den eh, sättningen som har kommit så för första gången på länge så känns det som att det är ett bra tillfälle att fånga upp Nibe. Eh, men det är inte sagt att eh, det är någon screaming by. Eller, jag är ju dålig på timing. Men eh, när ett bolag som har levererat i 50 år kommer ner ordentligt så brukar det vara köpläge. Det är ett bolag som jag har sneglat efter länge men, men aldrig liksom vågat slå till på. Och det kan vara faktiskt mitt månadsspar den här månaden. Att köpa lite Nibe. Jag tycker det ser lite kul ut. Mm. Jag köpte häromdagen faktiskt. Ja. Ja. Mycket bra. En VG mm. Markaryd, Nibe. Det är kvalitet. erik Rakt igenom. Ja, men man gillar ju Råk den. Den Det, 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 det många av mina boxar. Ja men det, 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 det där är kvalitet, rakt igenom. Det, det, det är mm, mycket verkstad och lite snack. Mm. Jag var på någon lunch för några år sedan och, och lyssnade till Gert-Erik när han pratade om bolaget och han sa att Telefoner, det lägger vi undan. Och här jobbar vi på och här är vi, här är vi för att jobba. Och, ja, Nu får man väl titta på telefonen och titta på Twitter. Och det är väl därför toalett-trading är en grej. Man går på två och köper lite aktier. Men, men just det här att så här, fötterna på jorden, sunt Och Sen går aktier mycket ibland, och går, går både upp och ner och sådär. där. Och nu är man väl lite orolig också för uh, tyska marknaden och huruvida det är subventioner eller inte för att ställa om mot det här uh, mot mer av det förnybara. Men det är själva trenden att ställa om från olja och gas till det som Nibe erbjuder. Jag menar, vi ska inte titta på Sverige och tro att världen ser ut som, som Sverige. Det har vi sagt många gånger. Världen ser absolut inte ut som Sverige. Det är mycket olja och gas i Europa. Man är jätteberoende av gas. Både för att värma kåkar när du slår på spisen, ugnen, eller för att generera elektricitet. Att kunna byta ut det här i husen till, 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 till Nibes produkter istället det här är en trend som kommer vara under årtionden och ni är ju inte den enda spelaren såklart. Ja. Men att av få pure play på svenska börsen. Mm. De känns också väldigt bra att ha att göra med. Jag har haft kontakt med dem några gånger också och de är väldigt inbjudande till att de vill gärna att man kommer och tittar i deras lokaler och de är väldigt liksom de, de bjuder in och liksom vill vara med och träffa småsparare investerare och liksom, investerare. De sitter inte på några high horses. Men liksom. Det är kul med väldigt stora bolag som vill träffa småsparare. För att många väldigt stora bolag är, mm. eller alla väldigt stora bolag är faktiskt inte längre beroende av småsparare. De har så mycket stora Nej, institutioner. Och vissa eh, väldigt, väldigt stora bolag tenderar att glömma bort småspararna som var med från början när man byggdes upp och, och, och bara flörtar med stora institutioner. Men, men om de gör så är det väldigt ödmjukt. Och, fint. Men... och vad tror du man köper för värmepump nästa gång? Ja, exakt. naturligtvis. <laughs> uh, nästa fråga i skärmen. gå ja, medan du väljer så fortsätt trycka tumme upp på avsnittet. Det hjälper till att kittla algoritmerna. Och prenumerera på kanalen. Uh, och man kan vinna mugg på Twitter. In och retweeta. Gå in på kontot på Twitter. Följ kontot och retwita uh, så ni är ni med i utlåtningen av mugg. Mm. Innan jag tar nästa fråga då så måste jag bara så här. För det, fin det finns ju ett uttryck som är uppenbarligen är myntat här, som är “bada i skiten”, mm. och det har typ inte kommit upp, känns det som, så jättemycket sedan jag började här. Kan vi bara så här, ni får max två minuter att mm. dra den liksom. Mm. <laughs> vill dra vi, kan, vi kan visa ett klipp eh, nästa avsnitt, men mm. det finns ju eh, eh, från en av de första avsnitten någonsin av kvälls historia, när jag inte var med och gjorde programmet, utan jag var istället en glad tittare. Då Niklas stod och pekade på en skärm och visade i, i kris, när börsen är illröd. Här vill jag vara. Jag vill liksom, här ska jag köpa. Jag ska bada i skiten. Och bada i skiten det är väl en liksom metafor för att köpa när det gör som ondast. Att liksom ja. Det var en ung Niklas? Aktierna, ingen annan. Ja faktiskt. No, no, no offense, men då var du, såg du jäkligt vältränad ut också. Ja, men nu, nu, nu är det så här, jag sitter ju i karantän tre månader. Två månader har jag betat av. Vi har flyttat in i villan. Dammet har börjat lägga ja. sig. jag har Karantänen jag jag slutade den 16 september. Ja. Jag blev ledsen när jag insåg att det var lördag. Det innebär att det är 18 september som jag får börja jobba. Ja. Jag har en månad på mig att komma i form och komma in i garderoben <laughs> så att alla tips mottages tacksamt. För nu har jag tid att prioritera min hälsa. Jag sa inför 2022, då hade börs, portföljen hade gått så förbenat bra 2021. Jag var high on life. Alltså 2022, ingången sa, jag struntar i portföljens avkastning i år. Nu är det hälsan som är prio. Och sen gick allt käppränt och vart supersurt 22 Så fick jag lägga det åt sidorna. Men nu har jag en månad på mig. Så tips mottages tacksamt. Men Erik skriver här i chatten att han brukar se dig trampa på cykeln här. Ja. Det är bra, jag cyklar inte ens till Förlåt, Men det gör ingen skillnad. Um, vi har också en fråga här som jag tyckte var väldigt intressant. Om, om fr frågan är om det finns någon forskning på eh, skillnaden hur kvinnliga och manliga investerar i just kristider? Alltså, generellt finns det ju det såklart, uh -huh. hur man, va, vilka skillnader som finns. Men just när det kommer till kristider? Finns, finns det, det så någon har sån som inte... har ni där på..? Jag tror till och börja med inte att det finns, men finns det så mm. har jag inte till det. Det är inte så stora skillnader hur kvinnor och män investerar. Det är mm. faktiskt så. För oftast när vi ser de där siffrorna så blir vi liksom invaggade, inlurade i olika mediala vinklar som inte stämmer med verkligheten. Mm. Jag som har haft förmånen att titta i en databas med två miljoner kunder, det är ganska många herrar och många damer. Det är ointressant att titta på vilka aktier som har en, en övervikt av manliga ägare eller en övervikt av kvinnliga ägare. Det säger ingenting. Mm. Det säger möjligtvis att testosteronstidna grabbar tycker att det är lite roligare med aktier som svänger. Men det säger inte mycket mer än så. Mm. Det man måste titta på det är vilka bolag har kvinnliga respektive manliga ägare investerat mest pengar i? För att Om jag äger en aktie, eller fem aktier för 1000 kronor i ett bolag som svänger som en och jag har en portfölj på 50 000 i, i, i median eller 500 000 i snitt, som var fallet bland våra kunder, säger fortfarande våra jag sitter fortfarande i karantän, det är inte relevant. Det är jätteintressant för media att titta på en topplista och den kommer se skild ut. Och Det är jätteintressant att skriva artiklar på det. Men, men det är inte ens värt att läsa artikeln, för det säger ingenting. När jag tittade på liksom vart man pengarna, då var det ganska lika mellan kvinnor och män. Och Döm av min förvåning, jag var inte förvånad i och för sig. Kvalitativa bolag. Men döm av min förvåning, det som var lite förvånande, väldigt mycket utländskt. Både bland kvinnor och män. Okay. Men en lista som jag tror skulle förvåna väldigt många som inte alls eh, överensstämmer med vad man läser i media. Mm. Men till din fråga. I kristider? Nej, jag vet inte heller. Jag, men tror du du, det finns. jag har inte sett någonting. Nej, nej. Mm. Väldigt läst bra läst fråga. Mm. Eh, hur ser ni på investeringar i företag som liksom påverkar människor negativt? Så vi pratar Biverkningar av vaccin, politisk korruption, spelberoende, bolag som tjänar på kriser helt enkelt. Jag undviker det gärna. Mm. Man, lånar jorden, man, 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 man lånar jorden, planeten av framtida generationer och speciellt om man har barn så tänker man kanske i den frågan också. Jag, jag, det finns så många fina noterade bolag där ute så att jag behöver inte tjäna bolag i, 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 i aktier vars bolag gör ont. Nej, men det, det Håller ni inte Albin med? Nej, för men, han är speltokig. Ja, jag skulle vilja vända på det. Ja, <laughs> om du och jag Niklas, som, som genuint, eller jag hoppas genuint, men jag, kanske ännu mer du än jag, tycker att det är viktigt att man till exempel då tar hand om de som spelar för mycket, eller tycker det är väldigt viktigt att, att man har en schysst, eh, vad ska man säga, riskhantering och approach. Om vi inte äger de här bolagen, äger ingen dem då? Nej, så blir det inte. Utan vem köper dem istället? antagligen någon som tycker att det är ännu mindre viktigt. Och där, tycker jag, va, va, där tycker jag nästan tvärtom. De som tycker att det är viktigt med miljö, eh, istället för att nu ska jag överdriva lite. Men istället för att köpa bolag som redan är gröna, köp de som är bruna och gå in och ändra. Gå på årsstämman och var jobbig och tvinga dem att ändra sig. Eh, framförallt de som har mycket pengar, stora fonder till exempel. Stora fonder som väljer att kliva av, som faktiskt har kompetens och, och en kompass för att vi vill förbättra då säljer de och köper något som redan är bra. Tar det jobbiga jobbet, Gå in och köper något som är dåligt och förbättrar det. Och det är samma sak, men ta, ta spelbolagen. Vad har hänt? Jo, ingen svensk fond får spelbolag. Då har de har istället hamrat, hamnat i utländska händer. Amerikanska till exempel. Där, där finns det inget som heter spelansvar. Vilket gör att spelansvarsdelen glöms bort eller läggs åt sidan. Uh, så det tycker jag är oerhört Men Vems roller där också? För jag menar, det finns negativ screening. Vi väljer bort. Det finns positiv screening. Vi väljer in aktivt. Och, och, och sen också det här med, alltså jag håller med dig i sak, att visst, det är enkelt att bara säga att jag, jag gillar inte den där typen av bolag, jag gillar inte verksamheten, så att jag äger inte. Men det är klart att ja, du kan äga bolag, inte minst inom energi, olja, gas, alltså bolag som är i, i, i en, vad heter det, vad är ordet? När man, när man är på väg i en transformation eh, från, från det gamla mm. till, till det nya, så att säga. Men i en värld, Albin, det många investerar sina pengar i passiva indexfonder. Alltså det är Många som vurmar för indexfonder, absolut. Många indexfonder har många fördelar, men det finns ett flertal nackdelar med indexfonder och indexifieringen också. Och nu såg vi Christer Gardell och Per-Ola och, och som var ute... Det här ute, är ett var ute. exempel. För indexfonderna går inte in och förändrar ett brunt bolag. Nej, till exempel. Men, men hur ska man då kräva att en aktivt förvaltad fond Ska köpa ett sådant bolag och in och veva och försöka göra om. Det kan de ju göra. Men i ett klimat där människor inte riktigt är beredda att betala aktiva fonder och inte litar på att, att du får ett värde av det där aktiva. Och media pushar för att aktiva fonder är dåligt att höga avgifter är dåligt ja men det är ju en annan femma men det gör det man, kan inte, man, man kan inte kräva det har jag aldrig sagt att man ska kräva att aktiva fonder ska gå in och göra någonting men, Nej, det, men det, de, det är bra att de gör det antingen så struntar man i den typen av bolag som är dåliga ja. eller som du säger då om man investerar i säg att förvaltaren investerar i bolag går in och försöker stuva om och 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 pusha dem att göra någonting bra men de behöver ju också kapital. De behöver ju AUM, Assets under management, kapital under förvaltning. Och så lever vi i en värld där vi blir matade av att, att man inte ska investera i aktiva fonder med, med, med höga avgifter, eller i alla fall högre en passivt förvaltad indexfonder. Och Indexfonder har nackdelar, det pratas för lite om det. Absolut. Och Det är det, det här men, som men blir det, är det komplexa. En, det, men det är ju en separat diskussion. Ja, men det blir komplex. In, index versus aktivt är ju något helt annat än det vi Jo men det blir komplext då att kräva av en aktiv förvaltare att försöka gå in och, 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 och riva men om i grytan. Men det är ingen som har krävt någonting av någon aktiv förvaltare. Jo men jag menar att om man antingen väljer att jag vill inte investera och äga de bolagen, eller så vill Men jag göra det och vill vara med och kunna påverka bolagen till det bättre. Men det blir tufft för en sån förvaltare ja, när kapitalet går mer till passiva. Absolut. Jag är mycket för att det är komplext, men faktum kvarstår. Om alla sett tar upp händerna och säger att vill inte äga det här, då kommer de som vill äga det vara de som inte bryr sig. Men det gör, det, det gör så många nu när pengarna ja, strömmar då, till, till passiva. Ja, och och jag ser inte att det är fel. vi ser, vi ser resultatet. Men det är en typ en alla svenska noterade bolag som är inom gamlingssektorn de har lämnat Sverige. Till utländska ägare som inte bryr sig om svar. Så där har vi ju backat sista två åren i att det blivit sämre. Eh, på grund av att alla säger nej mm. vi kan inte äga. Mm. Så att, det blir ju resultatet, tyvärr. Ja, och sen blir det väl lite, det blir lite corporate bullshit, det blir lite greenwashing och allting, om man tickar boxar och det där det, det där har någonting i sig, nej det får jag inte äga. Så att jag håller med dig Albin, också att, så att det, verkligheten är var, sällan svart eller vit. Nej. Och ibland pratar man med förvaltare när de pratar om kvalitetsbolag och det är lyx och sådär. Och så kommer man in på LVMH som, som är en småspararfavorit och de bara, ja vi älskar bolaget. Mm. Men det är den där förbenade alkoholen, så yeah. vi får inte äga det. Ja. Men vi hade så gärna velat. Vi måste hinna med kvarten. Ja, jag tänkte att vi kör sista eh, frågan och sen så får ni knalla iväg. Jag eh, undrar om det finns några svenska bolag ni tror riskerar konkurs? Om det finns svenska bolag som riskerar konkurs? Ja, men det gör det, det, alltid. Finns det, väl alltid. Några, så det gör ju det alltid, ja. of course. Liksom. Men några som kanske är några favoriter, några som det pratas mycket om, några man har koll på. Alltså, här, generellt är det ju bolag som har lite svårt, att som, som är, inte är i en kommersialiseringsfas, som, som, som har sålt in liksom förhoppningar om vad som komma ja. skall när, när temperaturerna varit högre, inte fått det att, att översätta det till, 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 till omsättning, till försäljning, skuldsättning, man har lån som kanske ska förlängas så här snart, det är betydligt högre räntenivåer, kostnaderna ökar och det är svårt i det här klimatet att ta in pengar. De kan nog få det tufft. Nu förstår jag att det här blir väldigt flummigt svar. Det blir ganska svepande svar. Ja. Jo, men så här. finns det några kända, stora bolag? Nej, inte just nu. Men det är ganska sällsynt att, att större börsbolag går i konkurs. Ja, de kan ju göra nyemission alltså, ny ofta. Så... Det är en fördel med att vara noterad på börsen, att du kan ofta rädda dig både en och två tre gånger. Och det, det finns ju bolag som Anoto som har gjort nyemission fler gånger än vad jag kan räkna. Bolag som har det som affärsmodell? Ja, men nästan. Alltså, det, det blir mig ledsen när man säger det, men de har gjort många Det går alltid att rädda sig nästan på börsen. Men, men vad som ligger nära konkurs, tror jag är mer forskande läkemedelsbolag i, i, som, som kanske har hittills inte så bra data. Mm. eller mediocre data. För det är brist på kapital nu och då kommer de som har kapital att stoppa in välja de som har just nu bäst data eller ligger längst fram. Eh, och Det finns ganska många sådana noterade och där är skralt i kassan och svårare att få pengar. Där kan vi se lite konkurser, mm. det tror jag. Mm. men vi, och så Vissa har lyckats, nu ska vi gå det vet jag ju. Men alltså, vi har ju i detta program uppe kväll, jag har haft med Gunilla också här från och det, det där Bioartic. Ja, efter att de var här men, men det var inte för att de var här. Nej. Men efter att de var här så har ju den framgångssagan fortsatt. Hon sa ju det var den, den mest spännande perioden i mitt yrkesverksamma liv då. Eh, nu, nu när de har gjort det fina genombrott, inte minst mot Alzheimers att kunna transportera mm. in läkemedel in i hjärnan som har varit ett, mm. ett område som man har haft ganska lite framgång med under ganska lång tid. Mm. Eh, så att vissa lyckas ju. Mm. Då får man vara glad för mänskligheten. Verkligen. Men knalla ni. Ja, nu måste vi nästan ringa om vi ska vi... in. För att vi ska hinna säga hejdå igen sen också. Toppen! Och under tiden, nu ska vi inte hålla oss långt kvar här, utan de ska bara få hinna in i studion. Men under tiden så se till att ni skickar in några sista frågor om ni har någonting ni vill att vi tar upp innan vi ska avsluta för dagen. Den här kvarten hoppas jag blir typ en utsvävare på kanske sju minuter eller någonting, så vi hinner säga hejdå här innan vi avslutar. Men dags för grabbarna i studion. Ja, titta! Då är... Har det blivit dags i sista momangen för att utsväva kvarten? Håll i hatten, nu är det utsväva kvarten. Och Jag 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 är ett bra rim. Jag vet. Jag har lite göteborgshumor, Man ska försöka också att vara snabb för att vi ska kunna ha det lite mysigt där i, i twitter -soffan. Och som jag har sagt många gånger under det här programmet, jag har ju flyttat byggstök, jag har fått upp datorn och allting. Ta, ta det för vad det är, det här är liksom en portion <här> eh, vilja. bra vilja så att säga, men, eh, ja, men det är ändå ett ganska bra knippe. Vi, vi ja. kör igång med första grafen. För jag, jag tänker mig att den röda tråden kommer väl vara lite grann just börshösten, hushållen och sådär, hur vi mår och sådär. Men Big Tech Market Cap, jag tycker att den här är ganska intressant. Jag såg den här på, på Twitter, där man ser det totala marknadsvärdet för giganterna då. Apple, Amazon, Alphabet, moderbolaget till Google, Microsoft Meta Platforms, moderbolaget till Facebook. Um, Messenger, Instagram, uh, Whatsapp och sen Nvidia och Tesla. och Här ser vi ju då att uh, upp 4,1 Trillion dollars i år, alltså 44 000 miljarder svenska kronor det är 59 procent mm. de årsskiftet. De här siffrorna skämtar man ju verkligen inte bort. Och visst, det har vi pratats mycket om i media också att det har varit en ganska smal uppgång. Och, så där. och Å ena sidan så pratar man om det som att det är någonting dåligt, smal uppgång. och, och det, det är klart, eh, det blir ju jobbigt om de kommer med besvikelser så att du får en, en nedgång istället, och trycker den i hela börsen. Samtidigt så kanske det också kan öka temperaturen så att de lite mindre bolagen kan få upp ångan också. Och Nu blir det en utsvävning i men vi har ju faktiskt sett att temperaturen har ökat lite grann på noteringsklimatet också. Vi har haft en permafrost under ganska lång tid, vi har haft en del bolag som har kommit till USA som har fått en smakstart. Nu kommer ARM ut, där vet vi att Nvidia fick ju inte förvärva ARM. De har ju en pole position globalt inom, i, i halvledarvärlden, ehm, och, och det här ska ut till börsen. Man skickade ju in ansökningar här nu här i veckan, och det här är också en väldigt, väldigt viktig notering. Och Blir, blir den bra, då kan vi nog se att, det, att temperaturen faktiskt ökar ännu en aning i, i, i branschen. Med de orden går vi snabbt vidare till den här bilden. Och Den här är väldigt intressant. Nu får för att, berätta vad vi ser. Ja, och de, de, vissa av mina grafer är ju lite små, jag ber om ursäkt för det. Det vi ser här det är räntekostnaden för amerikanska hushåll för bolånen. Och Vi ser den här ganska långt tillbaka, jag tror att det är ser det inte. Men, men, till 1970. Du ja. ja. ser en väldigt hög nivå, sen har den gått rakt ner i källan. Är det 1977? Ja, jag tror att det var 77 den började ja. där. Och nu ser vi att vi är på 3,60. Skulle, vi, skulle amerikanska hushållen förlänga sina lån nu, så skulle det vara strax under 7%. Och Det är klart att det här är en väldigt, väldigt, väldigt stor diskrepans. Och I Sverige så är det, konsumtionen är typ halva BNP, alltså typ halva ekonomin. I USA är den väl närmare 70 och de är ännu mer beroende av, eh, av sin konsumtion. Och det är det är här också att i, I USA så är det ju vanligt med 30-åringar. Ja långa löptider på lånen. I Sverige så skulle man aldrig våga drömma om en 30-åring. Det är för skulle göra att du skulle vara tvungen att gå i personlig konkurs om du skulle betala banken, en ränteskillnadsersättning om du skulle behöva bryta det där lånet. Eller om de inte tillåter ett, ett säkerhetsbyte. Men så funkar det inte riktigt i USA. Men det här skapar ju också en situation där man sitter på händerna, man sitter still i båten. Man, man har kanske inte har råd att flytta och gå från 3.60 i snitt till nästan 7 procent. Så det här får man faktiskt ha med när man funderar på den amerikanska konsumenten. De är ju inte lika räntekänsliga som vad vi är i Sverige. Nej, men det, är lätt att att bli, många det är lätt att bli hemmablind och tro att alla har det som vi, men så är det ju, så är det ju inte. Och vi går snabbt vidare, för att vi, har faktiskt, vi har idisslat den här några gånger. Mm. Den här såg jag Torbjörn Ivarsson la ut på Twitter, råvarugurun. Han menade på att varför pratar ingen om att elpriserna gått ner så mycket? Mm. Det är ju klart att nu gör ju folk det, men kanske ändå lite mera? Det är för Jag tänker någonstans, jag tror inte att det blir lika tufft som fjolåret. Varför? Vi är människor, vi är duktiga på att adaptera, vi är duktiga på att anpassa oss. Och i fjol, så, så, inte nog med kriget, så vi fick en energikris på halsen och Europa satt i skiten helt enkelt, med att man var alldeles för beroende av Ryssland. Och nu ser vi en rejäl omställning framför oss och bryta oss loss från det beroendet. Men också att vi fick väldigt mycket hjälp och att båtarna kunde inte ens lägga an och, och ge oss den där flytande naturgasen i hamnarna i Spanien, för att de var överfulla och det fanns inte kapacitet. Nu har vi sett att både företag och hushåll har sänkt sin konsumtion ganska rejält. Det finns mycket happy times, det är både så med företag också, kostnaderna går upp och sådär, man tänker inte så mycket på det där och sen så blir det sämre tider, det blir sparbeting och man måste hålla tätt bakåt. Det blir som i din och min ekonomi också Albin. Det är ju så. Absolut. Och då skär man ner på onödiga saker. Här har vi sett att man, man skär ner på, på onödiga energitjuvar bland företagen, bland hushållen. Man är lite mer intresserad, man, man byter ut någon värmepump när den där går sönder. Man, man, Men det man, det man, man gör det man kan. Men det är det ju fina med prismekanik, ja. att det blir en prioritering. Ja. Och då kanske man släcker den onödiga lampan, hoppar mm. över den onödiga tvätten. Var, I fabriken så hoppar man över och köra vissa skift, man kanske kör mer på natten när det är mindre. Ja, alltså, det, det, det gör ju folk smartare, det är väldigt ja, häftigt. Ja. Är och det? människan är ganska anpassningsbar. Ja, det är det som är grejen! Mm. Och vad är den bästa medicinen mot höga priser? Jo, det är höga priser! Ja. Det, är för ja. det är den prismekanismen som du säger. Ja. Och det har vi sett, att vi anpassar oss. Så att nu ligger ju, jag menar i fjol såg vi, jag tror att jag pratade om det här tidigare avsnitt också, att, att en, äh, efterfrågan låg 20% under året dessförinnan, vecka efter vecka efter vecka efter vecka. Och jag tror att en del av de här förändringarna och beteendeförändringarna kommer att bli permanenta. Mm. Nåväl, nu går vi... Och, och jag ska också säga här att det är klart att det här är ju någonting som också är bra för inflationen, så att säga. för att energipriserna är ju en otroligt viktig insatsvara för att producera varor och tjänster. För att det är någonting techbolagen konsumerar, förutom väldigt välbetalda utvecklare och kodare, så är det ju också datacenter som slukar energi. Det är därför också det blir blivit jäkla sug efter nya halvledare, för de är oftast mer energisnåla än, än föregångarna. Mm. Här ser vi ju också att det har ju varit ett otroligt excess savings här under pandemin, och inte konstigt. Vad kan du göra? Du ligger hemma och käkar godis och tittar på, på, på Netflix eller vanlig streamingtjänst. Um, det går inte så mycket pengar. Nej. I USA sparar man otroligt mycket pengar. Man, inte alla, men sparkvoten var skyhög. Och det var den även i Europa. Men nu ser vi längre ut här till rött, att nu är det drawdowns. Vi brukar prata om börsen, drawdown, alltså en topp, en nedgång. Ofta får vi en korrektion på börsen, en drawdown på minus, minst 10 från topp till botten under året. Här är en annan typ av drawdown. Här ser vi att nu tarvar man ju på, på sparpengarna. Det här förklarar jag själv. Ja. Och Det här är ju också någonting som är väldigt skönt som kommer att liksom bromsa in inflationstakten. Men varför jag har med den här, det är väl lite för att blicka framåt hösten här också. Vad, vad, vad tror vi framåt? Eh, hur mår hushållen? Och, sådär. Eh, och, och, och Det här är ju någonting som kommer att vara positivt. Nu ser vi effekterna av det här redan nu. Mm. Eh, och då kanske man också vill investera när man redan ser nedgångarna för hushållens konsumtion. Vi kommer se mer av det här strax. Men den här, och nu är, ska jag vara ännu lite snabbare, men jag tycker att den här är intressant med Nasdaq-100, tech-tunga indexet, som visar att eh, det är några få aktier som står för den absoluta merparten av uppgången i år. Här står det två tredjedelar av hela uppgången utgörs av de här aktierna. Vi pratar mycket mycket Nvidia nu och det får man ju ta med en nypa men Det finns ju många spännande bolag där ute men varför vi har pratat mycket om en video Microsoft, eh, är ju verkligen ett bolag som har stuckit ut med deras investeringar i OpenAI Chat GPT. Det är ju för att det är så mycket bass och snack kring det här naturligtvis. Men ganska smal uppgång, ja. får man väl ändå säga. Det är techbolagen här. Och så har vi den här, den här är riktigt, riktigt liten. Jag ber om ursäkt, man får väl springa fram till TV. Jag kan inte <haha> ligga på någon sekund extra bara för att man hinner göra det. Jag lägger ut den i sociala medier. Ja, det kan vi också göra. Det man ser här, det är OMXS30, ända um, bak till uh, well, 1990, då. sen så är det månad för månad, uh, kolumnerna där uppe, det är januari till december. Um, ja, jag ser faktiskt inte vart det är, det andra, men <laughs> inte ens jag ser. Du men, på eget grepp! Ja, det som är intressant, är, högst upp till vänster, då var det januari, och så februari, och så var mars negativt, april positivt, Maj negativt, juni positivt och sen så negativt juli, negativt augusti. Då. Och här kan vi se att eh, september brukar vara... Nu går vi ju in i september. Eh, dels har det varit en ganska tråkig sommarbörs, eh, men att september brukar vara en ganska dassig månad. Oktober brukar faktiskt också vara en ganska dassig månad, ser man om man springer fram till skärmen. Eh, och, och, och Man brukar ibland kalla det för skräcktober. Det har varit många stora nedgångar i, i historien har skett just under oktober. Mm. Men sen är aktier en vintersport, så att vi får se vad som sker det här året. Men vi är inne i en säsongsmässigt ganska svag period. Och här sist men inte minst ser vi det amerikanska indexet S&P 500 och de bolagen, alltså andelen bolag, aktier som ligger över 50 dagars glidande medelvärde. Så här kan man väl säga att de som är i, får man säga, stigande trend. Momentumstrategen Niklas Andersson? Ja. Mm. Man brukar titta på liksom, den längre, kanske då 200 dagars glidande medelvärde, och lite kortare, då, 50 dagars. Och det som är intressant här, vi ser energi, den ligger bra mycket, rejält mycket över. Och så har vi industri också som ligger över, och, och i Technology och Communication Services så hittar vi techbolagen. Däremot Utilities, längst bak, ganska iskallt. Utilities var ganska populärt i fjol. Real Estate har ju haft det tufft ganska länge med stigande ränteklimat. Consumer Staples och Consumer discretionary. tycker jag det är lite knepigt att Consumer Staples mm är lite sämre. Alltså dagligvaror. För det borde ju vara tvärtom. Ja, consumer displayionary sällanköp, ju... sällanköp borde ju ha det lite tuffare, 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 men här ser vi att temperaturen har ökat lite grann, och det är just det vi har pratat om så många gånger. Vi har sett en rejäl utförslöpa, nedförslöpa i sällanköp. Man köper inte lika mycket tak. Det, det kanske var så utbombat att det inte kunde bli mer utbombat, och det är därför det går lite bättre än dagligvaruhandeln. Exakt, ja. och det är ju det här handlar om, att blicka framåt. Så det som har tagit rejält med stryk. I media så ser man ibland folk säga att men det kommer bli tufft och räntan kommer fortsätta stiga. Nej, säger jag, de kan fortsätta stiga. Mm. Men hur kan ni säga att det blir tuffare framåt än att gå från 0% styrränta till dagens nivå, från 1,5% på bolån till 4,5%? Om vi går från 4,5% till 5,5% den marginalökningen kommer svida. Ja. Men hur i all världens dag kan ni säga att det är jobbigare? Det är ju fel! Eller hur? Ja. Ja. ja! Och när väl det börjar toppa, så kommer vi förmodligen börja se att det blir lite ljusare där. Och Det är då också man vill köpa aktier. Därför tycker jag att det är spännande här, att sällan köp ligger lite före mm. dagligvaror. Där man har jagat, Ofta har man jagat dagligvaror för kupongen. Kristoffer mm. som stod här sa ju det, att ja, men den, får du ju, den kan du få på räntemarknaden idag. Ja. Och det är väl kanske gjort, gjort också då, dagligvarubolagen. Om ja, man tittade, nu har vi inte ICA kvar, men Axfood, där Toppade blev, på P36? Ja, men precis, för att man jagade kupongen, och när du då kan få kupongen någon annanstans så blir det inte lika intressant. Sen har ju de fått parera inflationen också, alltså en del. Mm. Var det alla bilder? Jajamän! Ja, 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 det är väldigt viktigt att hålla tiden. Ja, och det gjorde du faktiskt. Det är nog första gången på länge som kvarten är exakt 15 minuter, men vi lämnar över till Emma i soffan för de sista minuterna. Och Glöm inte att följa uppesittar på Instagram och Twitter. Nu går vi till Emma. Ja. Sista fem minuterna, och som ni vet så har vi en tendens att vi brukar dra över. Och vi pratade faktiskt om det här på vårt senaste avstämningsmöte, och vi tror inte att tiden är problemet, vi tror att vi är problemet. Så vi tror att vi skulle dra över, även om vi liksom skulle lägga till en mm. halvtimme eller en timme eller liknande. Exakt, um, Nej, men det hade inte spelat någon roll. Det handlar om disciplin, det är samma sak. Nu har vi i några program provat att ha två gäster, för mm. att det ska, men, men vi drar ju över ändå. Alltså, det är ju en disciplinfråga. <skratt> <skratt> Märk väl att kvarten var en kvart! Ja, och det, det ska sägas att det är framsteg. Så att, ja, äh, ja, ja, skitbra. Jag, och, jag är ett turnaround-case. Ja, det, det är du faktiskt. <skratt> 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 men jag tycker vi är lite dåligt med likes på vårt avsnitt idag, så jag tycker att ni ska gå in och likea och trycka tummen upp innan ni vi avslutar på riktigt här idag. Ja, och det, det hjälper verkligen. Alltså det, det kan ju låta löjligt, ja, vem bryr sig? Ja, men, det, det smörjer verkligen algoritmerna. Alltså det gör skillnad och det går väldigt fort. Så ja, hjälp Youtube oss gärna är ju inte med som det. TikTok där man kan lägga ut en video. Nu gör ju inte jag det i och för sig. <laughs> men jag har hört att man kan lägga ut en video som har en halv miljon visningar. Det hade ju varit väldigt trevligt. Ja. Men mm. vi, vi får ju knega för tittarna. Ja, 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 det får så är det. <laughs> eh, och, eh, jag tänker att vi ska fortsätta lite på det. Det rullar ju som vanligt in de här frågorna. Men det var lite, lite extra många idag. Vad ska vi köpa för lönen imorgon? Jag blir su su sugen, sugen på lite Nibe faktiskt. Uh -huh. är, det, är det ditt case för morgondagen? Hittar säkert med, men, men det är väl det jag kom på här på rakar. Mm. Fyller ni på mest i befintliga bolag? Det eller brukar bli ni? så. Jag äger ju mm. dem av en anledning. Han ja. mm. har <laughs> gjort <tur>. jobbet. Mm. <laughs> Niklas då? Jo, men det, det mest befintliga bolag. Mm. Ja, men jag tycker inte alls att det låter så fel. Det är ju mm. många bolag som har kommit ner lite grann. Mm. Jag såg att det var, några, några, var det lite extra prat om Latour här också, kommit ner en bit. Av, man får väl acceptera en viss premievärdering så att säga. Men, men Nibe är ju en sån där som alltså jag tror att man kanske kortsiktigt kan eh, vara lite för orolig kanske för, för motvind exempelvis då i exempelvis Tyskland. Men det är ju ett bolag. Som, som har ett fint track record. som, som de, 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 de harvar på mm. och nu har kursen kommit ner. Jag vet inte vad den toppar på, 130 någonting. Och nu har vi varit på 80, mittsträcket 80 någonting va? Så att, ja, ja. Kanske, kanske det då. Sen tycker jag ju att det är ganska skönt också att dammet har lagt sig i tillträdet, pengar har bytt händer i <laughs> villan och sen nu kan jag åter fokusera mer på, på börsen. Mm. Så det är en speciell uppesittarkväll för mig nu och en speciell löning får man väl säga. Mm. Mm. Vad trevligt. Mm. Som ni vet om nibekursen sticker imorgon så är det de här grabbarna som har ja, handlat mer, på sig mer lite. Niktar, är sig, ja. <laughs> ja, men och kanske inte så mycket utländska köpare. Alltså, jag tycker att det är lite tråkigt med den svaga kronan återigen. Jag menar, det, vi, vi såg ljus i tunneln när kronan stärktes mot dollarn och nu är vi nästan på elva igen. Och Man funderar, vad fasiken hände? Vi blir ja. väldigt fattiga när vi kommer till andra länder. Ja, men vi, vi, jag och Albin lämnar inte alla andra. de stoppar oss. På vägen ut bara stopp, era <gör> pengar det är värdelösa. Det är för dyrt att ta sig till Orland också. Det, vad, vad, blir <gör> min, vad blir min äh, härliga semester? Jo, oh, ska unna mig en weekend i Sundsvall i helgen. Det är, det är, så, det är så man får göra när valutan är tuff. Ni får komma till Katrineholm. Ja. Oh, ja, fina Katrineholm Eller hur? vilja åka till. Ja. Det, är inte, det är inte så dyrt. Nej. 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 Får jag bo hos er? Ja, ja ni får då? bo hos oss. Ja, ja, ja. Ja. Eh, vad ska jumping. du spara i då? Det sa du inte. Och jag tror faktiskt att jag, jag har insett på senaste tiden, för jag tycker att det är lite kul att eh, handla aktier sen jag började på Unga Aktiesparare. Eh, jag tror du skulle säga som du börjar program med oss. Ja, det är med. <laughs> <laughs> Men det har inte gått så bra eh, på, i mina portföljer sen jag började eh, <laughs> köra mer. Men eh, Så jag skulle faktiskt behöva fylla på lite fonder för att jag behöver nog eh, balansera eh, mina portföljer lite. Jag är nog lite väl eh, exponerad kanske. Men jag tror nog att man skulle kunna titta på lite småbolag också som Kristoffer nu var inne på. Ja. Mm. Och Just det här när han säger att så här, för Valt inte free det. Trailer bara. Ja, det. <laughs> det, det kan jag vara transparent med. 90% av det jag köper nu, nu var Nibe combo-breaker, men 90% av det jag köper nu är ju småbolag. Nu vill inte jag börja jaga de här jättarna. Det är ju småbolag som är utbombade och roliga. Mm. Jo men för det han sa, liksom, small cap, det är det indexet att man bryter ut det, Stockholmsbörsen och sen så bryter man ut small cap, mid cap och large cap. Så sa vi minus 9 på small, minus 3 på mid och plus 2 mm. på, på large. Och jag förstår att många förvaltare letar sig upp lite högre upp i strukturen, lite högre i börsvärde. Men ofta så säger man ju att um, runt 750 miljoner, till kanske miljarden, där brukar det vara ganska intressant för institutionellt kapital att gå in och då ser man ofta kanske att värderingsmultipeln stiger och har du då ett bolag där vinsten stiger i, med, i ganska schysst takt mm. plus att du får en multiple expansion, alltså du Stigande vinst och stigande värdering av den stigande vinsten det är ju mumma. och Det får man ju lära sig väldigt mycket om i boken 100 bagger som är fantastisk. Men som Kristoffer också sa att om värderingarna nu har kommit ner väldigt mycket då, då kanske man ska försöka göra sin hemläxa i augusti 2023 och se om man hittar några spännande småbolag. För det är, de, det är så otroligt, det är en klyscha, men det är så otroligt mycket enklare för ett bolag på en miljard att gå hundra gånger pengarna. Mm. jämfört med ett bolag på 100 miljarder och 100 gånger pengarna. Ja. Mm. Verkligen. Och, Men fick... och många som misslyckas längs vägen såklart. Men det är ju lite spännande att försöka hitta guldkornen. Ja det, det. Jag fick faktiskt frågan, senast, eh, frågan senast igår eh, om man ska hitta någon fond som är exponerad mot AI och tech nu. Och Det känns som att de har stuckit lite grann. Det känns som att just nu är småbolagsfonderna väldigt intressanta. Liksom, ja. Igen. ja, och sen finns det inte så många Pureplay. Och många av de där, alltså, det, det blir mycket Nvidia och det blir eh, Microsoft. och Oracle har, har, har fått en släng av där också. Salesforce har gått upp jättemycket på det där. Eh, och sen de här som har kommit in senaste åren med, med jättehöga värderingar med, med Snowflake, eller inte Snowflake, C3.ai C3 och Snow... Inte Snowflake, det var ju på budgetbolag. Vad heter det? Snow... Ingen aning. Ah, ni vet vilket jag menar, tror jag. Den typen av bolag som har en en gnutta AI också, men, men, men man förstår kanske inte riktigt exakt så. Det är inte jättemånga bolag som är pure place. Det är nästan så här att, att AI kan nog göra att väldigt många bolag får en marginalskjuts om man anammar det på rätt sätt, men det är svårt att få en exponering mot det. Det är ganska få bolag som är pure plays och det skapar en koncentrationsrisk i sig också. Mm. Mm. Jag ska ta en snabb fråga som jag fick som vi kan svara på. Linus Eriksson skrev, kan ni förklara vad som är, som är pilotskolan? Det är så här, lingo man slänger sig med. Men det är att vdn på ett bolag äger mycket aktier i sitt egna bolag helt enkelt. Mm. Man vill ju gärna att de visar att de tror på bolaget genom att, att äga en stor del. Man det kallar det för man för pilotskolan. Mm. Alltså det att jag tappar namnet på den där axeln, Snow, det, det är pinsamt Det, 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 det jäcker dig. Men medan du letar efter det, så tänker jag att varje gång som vi nämner att vi vill ha mer likes på programmet så bara rullar det in typ 50 till. Så 400 innan vi avslutar för dagen tänker jag. Nu har vi kört över lite som vanligt. Det var ett Det var därför jag tänkte ja, du att du ser. är väl Så så. Nästa avsnitt sänder vi faktiskt en söndag mm. och då förväntar jag mig typ tittarrekord, för vad finns det att göra bättre än söndag än att titta på oss? Exakt! Nej, ah. Det är lite sant. Söndag 24 september. Ah. Eh, vi kommer lägga ut godbitar från programmet, så följ oss på Uppesittar på Instagram, följ oss på Uppesittar på Twitter. Vi ska försöka få ut Niklas pyttelilla graf där också, ja. eh, mm. som blev, blev knasig. Ja, men det kan vi lägga ut! Mm. Ja, eller knasig, den var, var bra. <laughs> Sen var det något väldigt viktigt oh, som jag vi skulle säga. Vi har ju säga. nyheter till det nästa gång. Ja! Med ett ja! Teleskop. ja! jo, Bra Emma! Ja! Jag har ju väntat i två timmar på ja. att vi ska Men säga det här. Men nästa program liksom. så kommer vi släppa en väldigt stor nyhet. Aha. En oh, väldigt stor nyhet. Vi har ju faktiskt suttit och verkligen så här, tänkt igenom vad vill vi ha med i det här programmet? Vad vill vi kika på? Vad är det vi vill förbättra? Och så gör vi så här, små, små justeringar hela tiden. Ja. Och nu har vi faktiskt ganska många på gång. Och liksom... Små, små, ja, men det kan vi säga. Livsort, vi, ja. vi har byggt upp en pipeline där vi ska lansera massa nyheter de kommande programmen. Mm. nästa program då kommer vi släppa en av mina favoriter och det är att vi kommer ha en helt egen, och då menar jag verkligen helt egen, jingel. Det lät så jäkla bra! Vilket är gjort tack vare att en tittare hörde av sig och vill hjälpa till. Och det ska sägas, det programmet är non-profit. Niklas har ingen lön för att göra kväll. Jag har ingen lön för att göra Uppesittarkväll. Emma har ingen lön för att göra kväll. Utan det här programmet, de pengar vi får in av er tittare, det lägger vi på att göra roligare saker, eh, i, i, rent produktionsmässigt. Och, och Så ska det förbli, så kommer det alltid vara. Men, men om man då som tittare vet att jag kan hjälpa till med det här, jag vill bidra med det här, om jag skulle kunna fixa här åt er. Hör av er! Ni kan både skriva till någon av oss på Instagram eller Twitter, vad som helst, Absolut. vi kollar alla kanaler. Eller så kan man mejla till brevladan, alltså som brevlådan kväll.se alltså Brevlådan kväll.se men ta bort alla svenska prickar. Mm. och Det vi faktiskt är lite på jakt efter just nu är att vi faktiskt skulle behöva en schysst fotograf. Ja, vi behöver ta vi nya bilder. Svårt. Ja, vi till skulle behöva lite bilder till hemsidan och tummen. Tumme. Naglar till exempel. Mm. Ja. Så att, känner ni en fotograf eller någon, eller ni är fotograf själva, så skicka gärna lite tips. Mm. Budgeten är inte skitstor som sagt, men, men vi, vi behöver alla tips vi kan få. Ja, och Lukas ja. undrar om muggtävlingen. Jag lovar att presentera vinnare på Twitter inom några dagar. Så det är offentliggörs på Twitter och det finns fortfarande chans att delta genom att gå in och retweeta. Ja. Nice! Det var allt för idag. Va? Ja, det blir det. Men ni måste ju titta nästa gång så ni får höra vår nya jingle. Ja. Eller hur? Ja! ja. Den är så bra, och det är liksom två ginglar i en. Ja, typ. en, för, typ. en, väldigt kort. en för soffan också. En, en för mig. Ja. <laughs> <laughs> och nu är det en timme och 55 minuter kvar tills kulorna kommer in på kontot. Det är lika trevligt varje gång, man har ju en personlig finanskris i slutet på månaden. <laughs> eh, det kommer vara riktigt mysigt. Men nu är den snart över. Ja. ja. Vi ses hörni. hej då. Ha det